måste ju sätta igång den. Ser ju inte riktigt så bra här. Så. Där skulle du känna staden, det ser du den själv. Just det, den var inte heller så himla bra. Vinkla upp den lite, tror jag. Så. Oj. Så, då vill jag hälsa alla välkomna och jag vill förklara mötet öppnat. Då startar vi uppropet, Oskar. Ja, där är jag. Mona Haugland ersätter Assa Wikse. Billy Kaldemark ersätter Ingela Rossi, gruppledare Socialdemokraterna. Ulla Johansson, Socialdemokraterna, ersätter Leif Johansson, Håkansson. Fredrik Gullbrands ersätter Nils Karlsson, Socialdemokraterna. Robert Österman ersätter Thomas Alpner, Moderaterna. Simon Posula, Moderaterna, ersätter Marcus Adiels. Säger vi Britta Malmberg ersätter Gustav Müller, Moderaterna. Rolf Karlsson ersätter Robert Kinnhult, Sverigedemokraterna. Pierre Renlund ersätter Elisabeth Mattsson, Liberalerna. Kerstin Petersson ersätter Matilda Jansson, Liberalerna.
Johanna Saluskär ersätter Ann-Kristin Engvall, Kristdemokraterna. Henry Larsson ersätter Knut Nordin, Vänsterpartiet. Då har vi kommit till tillkommande och utgående ärende. Just det. Ursäkta, nu blev det lite fel här. Vi ska ju förstås välja två justerare också först. Protokollet justeras på måndag klockan 13. Kan jag få förslag på två justerare? Pia Gillestedt. Gunn-Marie Daun. Kan vi besluta så? Varsågod. Nej, ordningsfrågan får du ta från där. Ja. Ja, men din ordningsfråga, det är ingen talartid på ordningsfrågan. Jag ska bara stå här. Ja, okej. Jag sitter läst bakom. Ja. Jag ifrågasätter om vi får några föredragande idag på ärenden vi har idag. Vi har två ärenden på vår agenda som är enda ärenden som vi ska ta beslut om. Så jag undrar ordförande om det är så att vi kommer att föredragande på dessa två ärenden idag. Ja, vi Halle Lindqvist kommer vara här och föredra på ett av ärendena. Tack för din fråga. Då går vi till tillkommande utgående ärende. Då är det 9 interpellation till kommunstyrelsens ordförande. Upphörande av uppdrag som ledamot i kommunfullmäktige med anledning av valbarhetshinder, Assa Wikse. Beslut om efterträdarval, 11, och avsägelse av uppdrag i kommunfullmäktige samt demokratiberedningen, Pernilla Wiklund. Kan vi fastställa dagordningen? Ja. Då är vi på punkt 4. Information från kommunstyrelsens ordförande till kommunfullmäktige. Varsågod, Miguel. Så, fullmäktige, åhörare, presidie, ordförande. Tack så mycket. Vi kan konstatera att det är många som är glada. I Örebro var det någon nedräkning på det här med covid och så hade man någon fest där vid 24-tiden på natten. Och det är självklart att när de allmänna restriktionerna nu i steg 4 släpptes att våra restauranger och våra krögare och väldigt många av oss är väldigt glada för detta. Samtidigt finns det naturligtvis en osäkerhet här och där. Men är man fullvaccinerad så går det jättebra att kramas och inte hålla avstånd. Det säger till och med Folkhälsomyndigheten. Och nu får man vara mer än 8 och allt det där. Så det är roligt. I Kungälv är 87% av medborgarna nu har fått dos 1. Och i veckan här så har utbildningsrådet till mig, går det ut nu då samtyckesblanketter till våra ungdomar. Och jag hoppas att ni föräldrar samtycker så att våra barn också får möjligheten att vaccinera sig. En ny tid, en bättre tid bortom covid. När det gäller kommunens låneskuld kan vi konstatera att vi har amorterat 100 miljoner till i september. Och vi har nu nästan amorterat 0,5 miljard på några år. När det gäller kassan så är den god och vi har ja, ni ser själva här att vi har en del avvikelser på våra investeringar. En del beror på covid, en del beror på överklagningar och annat så att vi når inte fullt upp i våra utfall på investeringarna för perioden. Vi är inne i en budgetprocess och det innebär att påbörjade projekt naturligtvis rullar över i nästa år det som är försenat eller inte kunnat göras på grund av covid. Vi har också ett program för balans i ekonomin, effektiviseringar, olika åtgärder och det följer förvaltning och kommunstyrelse enligt plan i all väsentlighet. Vi har en prognos kring driftplanen och den visar att vi har en del avvikelser på volym. Vi har inte lika mycket barn som vi har räknat med. Vi ser att det börjar röra sig inom hemtjänsten.
Vi har utbetalningar sedan 10 år retroaktivt till fristående skolor för att ha lika mycket pengar i systemet för alla barn oavsett skolform. Vi har en ganska stor avvikelse på minus 16 miljoner på myndighetssidan som har med enskilda barn och ungdomar att göra att vi köper tjänster där det kan kosta flera miljoner om dagen för att ha barn på vissa platser. Vi ser på finansiering att kostnaderna ökar där och det beror glädjande nog på att vi män lever lite längre så då räknar vi upp pensionskostnaderna. Och sammantaget så ser vi ju att det ser bra ut när det gäller driftsbudgeten rent ekonomiskt. När det gäller covid så följer vi också det lite särskilt. Här finns ju lite både positiva saker med ersättningar kring sjuklönekostnader. Men också kostnader på de olika sektorerna och inköp av material och så. Uteblivna intäkter på bibliotek eller när vi hyr ut olika anläggningar, extra städning och sånt. Men totalt sett så summerar det ner till en positiv siffra på 3 miljoner. När det gäller resultatet som kommunstyrelsen kommer att behandla i tertialrapport här inom kort så ser vi en stark återhämtning på skatteintäkterna. Vi har bara i år har vi ju ökat med 862 personer i kommunen och det går bättre än vad många hade räknat med och så också på skatteintäktssidan. Det gör det också på exploateringssidan. JM exempelvis sa att man var osäker på grund av covid om man var beredd att köpa och gå igång med kvarter 10. Nu har man gjort det och det innebär också, ja, jag vet inte om det är 80 eller 100 miljoner kronor mer intäkter som vi inte hade räknat med. Men det är ju alltid angenämt att kunna konstatera att resultatet pekar på en bra bit över budget. När man har bestämt drygt 350 miljoner. Det fråntar inte att vi har många utmaningar att jobba med. Klimat, myndighetsbiten som jag var inne på. Underhåll gör vi egentligen allt vi kan just nu för att komma till och sköta det på bästa sätt. Fristående skolor pratar jag om, pensionerna pratar jag om, försörjningsstödet upplever jag att vi har kontroll, men vi vet inte riktigt hur hårt pandemin ändå slår framöver. När det gäller budgetarbetet så är kommunstyrelsen mitt inne i den processen och har haft en dialogruta där vi har kommit fram till att det känns så pass starkt och stabilt att vi behöver förändra vår ledning och styrning. Vi tycker inte att vi behöver jobba med den sortens låga krav på effektiviseringar. Det blir väldigt mycket fokus på en sån liten peng som 15 miljoner. Så därför så har majoriteten redan kommunicerat att vi inför det slutliga förslaget till verksamhetsplan och budget räknar upp budgeten. Och därmed ger vi ett ökat förtroende till våra chefer. Det innebär att vi ger dem lite större mandat, större tilltro, men de ska hålla i nettokostnadsutvecklingen över tid. Det är roligt att kunna kliva upp på en sån trappa av tillitsbaserat ledarskap. Det hade vi inte kunnat göra om inte förvaltningen och vi själva hade tagit oss till den punkt vi är nu. Arbetslösheten är ett viktigt mål för fullmäktige och kommunstyrelsen naturligtvis. Jag kan säga att här ser ni att den viker ner för 16-64 år. Den röda stapeln är alltså Kungälv, den gråa stolpen är regionen och den gula stapeln är riket. Vår målsättning var ju svår att sätta i covid-tider, 7% för innevarande år. Nu ser vi att vi ligger på 4,3. Året innan hade vi ambitionen på 2,8, så ni förstår att det här är svårt. Men det går åt rätt håll och det går fortsatt fort åt rätt håll. Även ungdomarna går det åt rätt håll, även om arbetslösheten där är något högre. Där hade vi ambitionen förra året 3,4, men justerade ju då med anledning av covid till 8,3. Men just nu ligger vi på 6,9 och det går åt rätt håll. Sjukfrånvaron, kort kan man väl säga att nu är det så att den gula linjen det är 2020, den gråa linjen är året innan 2019 och de här blåröda staplarna det är liksom nu. Så ni ser ju att det ser lite, man ser lite under här i augusti då på de staplarna och det är bra. För under sommaren så sjönk den totala sjukfrånvaron, framförallt den korta sjukfrånvaron. Vi tror att det delvis också beror på att fler faktiskt vaccinerar sig.
Vi har genomfört ett seminarium utöver vårt medborgarlöfte och våran plan för ökad trygghet i Kungälv, där vi sa att vi behöver göra lite till. Därför att folk är mycket oroliga. Även om brotten är ganska konstant så måste vi som politiker ta människors oro på allvar. Och då träffades väldigt många olika aktörer. Både från det privata och myndigheter och det ideella. Här är 13 förslag. Och jag kommer inte att dra alla. Men det är att göra ännu lite mer än vad vi redan gör. Punkt 4 där är exempelvis Nordmannatorget då, som handlar om hur kan flera av dem som var med på mötet jobba med lekmiljöer, foodtrucks, familjecentral, språkcafé och så vidare. Eller en annan som var lite intressant, punkt 8 här. Alltså vi har ju några som jobbar på kvällar och helger i kommunen och de har ju kontakt med varandra och Tibben och Tum och så. Men kan vi koppla upp busschaufförerna? Kan vi koppla upp tidningsbuden? Kan vi koppla upp Securitas? Så att de har samma nummer när det sker oro i Kungälv på kvällar och helger. Och prata med varandra snabbare och hjälpa polisen och andra som behöver vara på plats. Så att här var ett antal konkreta förslag. Det kommer att rapporteras och arbetas vidare med i kommunstyrelsen och rådet för social hållbarhet och folkhälsa. Vi har också haft en debatt här i fullmäktige med anledning av ett hyresavtal kring en förskola. Och utifrån det så måste det finnas ett ständigt politiskt lärande. Och det har vi tagit fasta på i kommunstyrelsen. Och därför vill jag rapportera till fullmäktige att finansrådet nu har ett uppdrag att gå igenom våra styrande dokument. Varför bygger de privata då, eller andra aktörerna, upp på 35% billigare än oss? Hur kan vi bli bättre på det här? Vilka dokument måste vi revidera? På fullmäktigenivå, på kommunstyrelsenivå, förvaltningsnivå. Och man ska komma tillbaka till denna församlingen senast i december. Sparrowshallen har ju antagligen inte undgått många att den åter har vattenfyllts med anledning av det jätteoväder och regn som var för ett tag sedan. Det här är naturligtvis mycket allvarligt och oerhört olyckligt för våra barn och unga och våra föreningar. Där jobbar man med att hitta lösningar och paketera om så man kan vara på andra ställen. Och kommunstyrelsen följer detta och ska ha en rapport om både kort- och långsiktiga åtgärder redan nästa vecka. Jag kan meddela att vi kommer att gå igenom rankingarna mer i detalj i kommunstyrelsen, men jag vill ändå säga att vi behåller en tät position när det gäller landets 290 kommuner kring Agenda 2030. Det är bra jobbat i hela detta breda internationella spektrum att vi ligger där, men det är inte sagt att vi har mer att göra. Noterar också att vi ligger kvar i toppen och faktiskt förbättrar oss något här när det gäller robusthet. Det är VSB som gör den mätningen på kommunerna och där ligger vi också bland de absolut bästa. Även om vi vill bli bättre när det gäller den här sortens kriser vi precis har gått igenom, inte minst. Svenskt näringsliv, låg position, klättrar några få steg upp, ingenting att skryta om, men det är skönt att det inte går åt fel håll. Det kommer vi också att analysera i kommunstyrelsen. Det är ett av de värden vi också har i vår verksamhetsplan som vi mäter. Och idag kommer också fullmäktige att ta ställning till näringslivsstrategin. Ett av de dokument som på grund av covid faktiskt är försenat mer än ett halvår. Men nu har vi kommit så här långt. Och det är väldigt många från näringsliv och annat som har varit med och producerat detta. Alla partier har varit inblandade. Så det är roligt att vi idag kommer upp med det här dokumentet för fortsatt arbete. Avslutningsvis, passa på nu bästa Kungälvsbor och ledamöter att på torsdag, fredag och lördag nästa vecka besöka Kungälvsmässan. Initiativet kom ju av näringslivet självt som sa att vi hade en mässa här förr. Vi har inga mässor här längre. Varför måste vi åka till Göteborg? Är vi inte tillräckligt stora nu? Och så har man gjort detta och fått avstå under covid-tiden. Men de flesta affärerna görs ju mellan företag och då behöver man träffas. Så jag hoppas vi ses där. Det ska bli roligt. Välkomna och tack för att ni lyssnade. Så, då har vi inga talare på listan. Kan vi anteckna informationen till protokollet? Då har vi ärende 5. Upprättande av verksamhetsområde för utbyggnad av Arud E1.
inga talare på listan. Kan vi gå till beslut? Jaha. Ja, jag får trycka in mig själv då, ska jag säga. Eller kan någon annan liberal trycka in sig? Kanske. Så vi är rätt parti i alla fall. Nej. Ja, nu så. Ja. Ah. Nu kan du trycka på. Så. Varsågod, Jan Tollesson. Fru ordförande, fullmäktige åhörare, tack för ordet. Jag tycker det är olyckligt att vi här i församlingen inte får information om ärenden så att vi kan ta tydliga och bra beslut. Det står här i det ärendet att det är taxefinansierat, men det kostar något. Och hur mycket kommer det påverka taxekollektivet att vi gör den här? Det skulle jag vilja veta. Jag skulle gärna vilja ha dragningar, speciellt när vi i fullmäktige har två ärenden på agendan. Det är ju riktigt dåligt att kalla in oss på två ärenden. Det kostar ett par hundratusen. De kunde gjort mer nytta än att vi sitter här och tar beslut utan att veta vad vi tar beslut på. Så om någon kunde tala om vad det kostar, undrar jag. Tack. Då går ordet till Anna Verdin, Moderaterna. Tack fru ordförande, åhörare, lyssnare och ärade ledamöter här i fullmäktige. Som vanligt med ett ärende som kommer från kommunstyrelsen så är det berett i kommunstyrelsen, och då brukar vi aldrig ha dragningar här i fullmäktige, utan det är berett. Och du har en kommunstyrelseledamot som heter Elisabeth Mattsson som säkert har berättat för dig vad som är, och handlingarna finns med från hela vägen. Med all respekt, Janne. Tack. Tack för ett svar, men det var inte det jag undrade vad det kostar. Att ni i kommunstyrelsen har dragningar är väl jättebra, men när vi bara har två ärenden. Alltså om inte vi har någonting att tycka till om och ta beslut om och kring. Varför samlas vi då? Då har vi två ärenden här som skulle gå och ta ungefär 5 minuter och gå igenom. Och vi har dragning på nästa ärende. Det är också ytterst märkligt. Då går ordet till Miguel Orner, Socialdemokraterna. Tack så mycket. Det här är ju ett beslut om att upprätta ett verksamhetsområde för Aröd. Och när man gör det så får man gå igenom exakt vad det kommer att kosta därefter. Vi vet att det kommer att kosta över 10 miljoner om vi inte gör det. Därför att Länsstyrelsen har talat om för oss att vi måste göra det. Och vi vet också att oavsett vad det kostar så finansierar vi det alla tillsammans. Och nästa fullmäktige så kommer vi att ha VA-taxan här uppe för diskussion, beslut och debatt. Men gör vi inte detta så vet vi att vi bryter mot lagen och att vi får vite på över 10 miljoner från Länsstyrelsen. Och det tänker jag i alla fall inte ställa upp för. Därför tycker jag det är ett bra beslut att vi beslutar att det här blir ett verksamhetsområde så vi kan dra ut VA. Då går ordet till Patrik Redström, Centerpartiet. Ordförande, fullmäktige och åhörare. Jag vill bara lyfta fram det att det är faktiskt precis det som inleddes med att sägas. Att vi har gjort och talat om att vi ska lära oss mycket bättre att sköta pengar. Så att jag förutsätter att den här gången så kommer vi faktiskt till att hålla det här Arödsområdet under väldigt noggrann lupp. För att se att vi inte drar över i kostnad. För det är precis det vi fick lära oss när vi hade att göra med Hemsö. Vi har låtit vårt kommunalråd med ansvar för ekonomi hantera det här. Och se till att följa upp det. Så jag tror att vi kommer till att få mycket mer än vad vi har haft förut. Och framförallt så är det den stora skillnaden är ju att när vi hade den som hade hand om hur vi skötte våran kommun internt under förra mandatperioden. Så när jag frågade om de hade med ekonomi då, så organisation och hur vi leder kommunen och sånt inkluderade inte ekonomi.
Och det här är ju liksom, nu är vi tillbaka och sätter ekonomi på första linjen. För att vi kan inte hålla på att bygga för dyrt. Och egentligen så är det det som vi diskuterar. Men jag tror att det är rätt tillfälle att ta det allt eftersom. Och jag tror att du är helt rätt ute. Men vi ska se till att komma till en bra anläggning utan att det kostar skjortan. Och just nu så är bästa sättet att få det här att gå igenom är att vi ser till att undvika 10 miljoner i skadestånd. Något som också behöver läras. Tack för det. Då går ordet till Jan Tollesson, Liberalerna. Varsågod. Tack för ordförande, fullmäktige. Alltså det är ju jättebra att kommunstyrelsen får besked. Och det är jättebra att vi bygger och gör vattnet bra och avloppet bra. Men det kvarstår ju fortfarande att det är vi här som tar besluten. Alltså det hade varit kul med en handuppräckning hur många som vet vad det kostar. Det är några få i kommunstyrelsen som ni bara följer vad de säger. Du ska ha din egen uppfattning, du sitter på din egen stol. Så att jag tycker det är dåligt. Tack. Så då följer vi arbetsordningen här nu. Tack. Då går ordet till Patrik Renström. Nej. Nej, han var inte här på, det blev det automatiskt. Ursäkta mig, jag kan inte de här knapparna riktigt. Så det... Hur stryker han då? Nej, det är bara tryck vidare. Okej, så förlåt, ber om ursäkt för det. Då är det Jonas Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod. Ja, tack så mycket för ordförande. Jo, men det är klart att den här församlingen ska veta vad saker den kostar när vi fattar beslut. Men nu är ju det här frågan om ett beslut med verksamhetsområde. Och ibland fattar beslut om till exempel detaljplaner och andra olika planförändringar och så. Men det är orimligt att begära att vi ska simulera om hela VA-taxan för varenda beslut vi fattar i den här församlingen. Utan det är någonting som vi får ta när vi tar taxorna. Var sak eller varje beslut och varje underlag ska tas i rätt tid. Att försöka liksom skjuta in olika typer av underlag i ärenden på sådana här sättet, det får ju också en väldigt konstig beslutsgång. Så jag tycker inte att vi har fått för lite information till oss i fullmäktige från kommunstyrelsen. Att jag tycker för det här ärendet är helt korrekt. Och sen när vi ska besluta VA-taxorna, ja då simulerar vi om alltihop. Men att göra det i varje ärende, det är inte en rimlig gång tycker jag. Så då har vi inga fler talare på listan. Beslutet lyder: verksamhetsområde för vattentjänsterna vatten, spillvatten och dagvatten upprättas i enlighet med vattentjänstlagen och länsstyrelsens beslut för fastigheter angivna i bilaga 2. Kan vi besluta enligt förslaget? Ja. Då finner jag att vi har beslutat enligt förslaget. Då har vi ärende 6, näringslivsstrategi för Kungälv 2035. Och då går ordet till Halle Lindqvist. Tack så mycket, ordförande, ledamöterna och åhörare. Jag har fått äran att presentera Kungälvs kommuns nya näringslivsstrategi. Jag kan börja säga det, jag har varit här i 3 år, 7 månader och 7 dagar. Och när jag började här, och då var det väldigt, det är precis som alla andra kommuner man ville jobba förutom att jobba med medborgare och föreningar. Så näringslivet brukar vara också en viktig fråga för kommuner och regioner.
Och då var det frågan om att vi hade ingen, jag lyfte frågan, vi hade ingen näringslivsstrategi. Då är det att då måste man ha en strategi och veta hur man ska jobba långsiktigt. Det är viktigt. Och bara för att skulle ta fram en strategi som passar faktiskt vår lokala näringsliv, då enades vi om tillsammans med representanter från näringslivet och förtroendevalda och att vi tar fram en näringslivsstrategi. Men som ni vet att näringslivsfrågorna är inte enligt kommunallagen en kommunala kompetensområde. Det var därför vi sa att de måste faktiskt, alltså de som kan näringen, de ska vara med och påverka näringslivsstrategin. För att de facto det ska förbättra liksom situationen för dem. Och då tog vi hjälp, vi rådgjorde vår lokala näringsliv och vi tog hjälp av Västsvenska handelskammaren som vi är medlemmar. Och de hjälpte oss med den här processen att ta fram det. Då bildades fokusgrupper som man brukar säga det, bestående av näringslivet, de olika delar. Man brukar för faktiskt också de näringsliv som brukar vara väldigt man brukar framträdande i alla kommuner, inte bara i Kungälv. Det brukar vara den besöksnäringen som man brukar prata om för att de står för evenemang och alla andra kulturella aktiviteter. Men man, någonstans sa vi om näringsstrategin ska inte bara innefatta besöksnäringen, den ska innefatta även de andra delar av näringslivet som finns i kommunen. Till exempel i Kungälvs kommun har vi faktiskt ett företag som har funnits här i 100 år. En framgångsrik företag som har funnits, startat och finns fortfarande och driver framgångsrik verksamhet. Det var därför vi samlade liksom att representanter från olika näringar, såväl besöksnäringen, från industrin och från övriga delarna, för att de ska vara och hjälpa oss att ta fram en strategi som passar alla delar av näringen. Och dessutom vi inkorporerade också förutom förtroendevalda från olika partier. Det ingick i de här fokusgruppen även tjänstepersoner från olika delar av förvaltningen som var med och liksom att det deltog. Det var ju ett antal möte där var fokusgrupper som Västsvenska handelskammaren modererade. Och sen utifrån det kom in väldigt mycket synpunkter, det kom förslag och det var ju väldigt bra diskussioner i alla de här grupperna. Sen samlade vi det här underlaget och utifrån det försökte vi skriva fram den här näringslivsstrategin som ni kommer att fatta beslut idag. Och den, samtidigt vi tog också kontakt med Business Region Göteborg som jobbar. Det är Business Region Göteborg är en organisation som tidigare primärt har jobbat i Göteborgs stad. Men nu har de utökat sitt stöd till de övriga GR-kommunerna, Göteborgsregionens kommuner. Så de jobbar även med de andra 13 kommunerna. Och de har tagit fram en strategi utifrån regionens perspektiv. Tillsammans med VGR också ingår i den här, för man säger också näringslivet har inga gränser. Man gör affärer med vem som helst över gränserna. Näringslivet, lokala näringsliv jobbar också även med andra regioner, med Stockholmsföretag, med även internationella. Så det var därför alltså vi sa att det är väldigt viktigt att vi tar den regionala också perspektivet i det här arbetet. Så det var ju processen hur den gick till. Och så sen fanns också, när vi tog fram det här underlaget, den har varit ute på remiss. Först hos de som har faktiskt alltså deltog i arbetet. Men sen la vi också utökade, efter att kommunstyrelsen begärde, vi utökade remissen till alla. Så alla kunde komma faktiskt med liksom synpunkter till strategin. Vi fick ju en del bra synpunkter. Vi fick även från faktiskt att det var inte, det fanns faktiskt vissa medborgare också faktiskt skickade in synpunkter, så vilket var värdefullt. Så vi har försökt också att använda även den biten. De som inte bedriver näringsliv, de hade också synpunkter just att hur framtida näringslivsstrategin ska, näringslivsarbete ska se ut. Strategin börjar en målbild för 2035. Och det är utifrån de synpunkterna och de kunskaper som kom fram. Och de säger att Kungälvs kommun är en regional förebild för förmågan att samarbeta i en miljö där människor utvecklas, trivs och näringslivet har fullt stöd från kommunen. Och kan känna stolthet över att verka i en av världens mest nytänkande storstadsregioner. I och med att jag sa i kopplingen till det att näringslivet har ingen
gränser, då vill de faktiskt, alltså de gör ju väldigt mycket affärer sinsemellan. Därför det är ju näringslivet har dels lokala perspektivet men även det regionala perspektivet. Sen finns det övergripande målet också. De diskuterade väldigt mycket, för näringslivet är två saker som är viktiga. Dels man ska kunna faktiskt driva en bra hållbar företag, men samtidigt också att de skapar också jobb. Och då gjorde vi också, där fick vi hjälp av Business Region Göteborg, så sa vi hur kan man räkna fram om vi jobbar systematiskt så som näringslivet vill. För att våra politiker, våra förtroendevalda är intresserade av också arbetstillfällen. Det är två olika liksom önskemål här. Näringslivet som vill faktiskt ha en bra företag. Men sen ni som förtroendevalda vill ni faktiskt skapa sysselsättning, vilket alltså bidrar till en hållbar utveckling i kommunen. Och då kunde man landa, jo men om man jobbar strukturerat och det som näringslivet vill, då kan man skapa alltså 4200 nya jobb. Okej, sa vi. Hur ska vi skapa för att uppnå då? Hur gör vi då? Och då har vi tagit fram tre delmål. Det är ju att man ska vi måste också börja, det säger ju faktiskt näringslivsföreträdarna, ni måste se att ni är en del av Göteborgsregionen, för att de har sina marknader utanför Kungälv. En del har internt, till exempel vi har handel som har sin marknad här inne. Och vi trodde liksom också att med Kungahälla ser vi också. Deras kunder kommer faktiskt från grannkommunerna. De kommer från Stenungsund, de kommer från Ale. Så det är inte heller handel, heller inte som tidigare av tradition har varit lokalt. Den är inte lokalt längre. Den är faktiskt här, så har en regional perspektiv eftersom kunderna kommer utifrån. Och det är det som man säger också, kompetensen blir väldigt viktigt. Kompetensen är A och O för vår näring, oavsett näring och bransch. De behöver faktiskt kompetens, om det är byggbranschen, om det är besöksnäringen. Besöksnäringen behöver faktiskt alltså folk som kan jobba i restaurangen. Byggbranschen behöver faktiskt folk som kan bygga och så vidare. Och det finns ju de andra företagen som behöver logistiker och allt annat. Så för näringslivet, kompetensen är primärt och det är de trycker på. Och då ser vi också, då måste vi attrahera faktiskt talanger. Vi säger inte att vi ska attrahera hit folk, men vi ska attrahera de talangerna, den kompetensen som näringslivet ser efterfråga. Men vi säger samma sak, kommunen sitter i samma sits. Kommunen behöver också attrahera kompetens och talanger som kommer och liksom utvecklar oss. Mål två som finns här, vi säger också att tillväxten är viktigt. Att för att näringslivet ska vara vital, då måste finnas en tillväxt. Då måste finnas människor som handlar, människor som beställer bostäder, människor som vill faktiskt alltså utnyttja näringslivet, alltså det som näringslivet erbjuder. Så tillväxten är viktigt för dem. Och det som man diskuterar också naturligtvis är alltså att gott klimat. Och då har vi frågat också, vad är gott klimat för näringslivet? Om man jämför till exempel att vi gör ju insektsmätningar, det vill säga som SKR har tagit fram. Det vill säga att de gör ju mätningar varje gång någon näringsliv eller företagare kontaktar kommunen. I de ärendena där mäter vi, där svarar de. Ja, har ni ansökt bygglov, har ni ansökt någon tillstånd, livsmedel eller något annat? Betygsätt oss. Och där får vi höga faktiskt poäng. De som har varit i kontakt med oss, de ger oss höga poäng. De tycker att vi gör bra. Jag brukar säga att bra kan bli bättre. De kräver ju mer. Men när det gäller svensk näringslivsrankning som vi har ökat fyra placeringar, där ställer de andra frågor. Där ställer de väldigt mycket frågor, till exempel närheten till flygplatsen. Där ställer de liksom andra frågor, andra parametrar. Där skiljer sig den lokala näringslivet. Ni vet också att när ni får enkätfrågor, det beror på vilka frågor man får och vad har man haft för preferenser där. I svensk näringslivs enkätsvar, det där anger faktiskt 50% att de har inte varit i kontakt med kommunen, men ändå kan de betygsätta just i den enkäten. Så det är två olika rankningar, det är två olika bedömningar, det är olika parametrar som finns där.
Det var de tre delmålen. Sen har vi också tagit fram just när det gäller strategiska områden eller prioriterade områden som de tryckte på. Och då kompetensförsörjningen har varit attraktionskraften. Och attraktionskraften kan man säga, det, vad frågar ni? Vad menar ni med attraktionskraften? Och där skiljer faktiskt alltså att både vi som tjänstepersoner, ni som förtroendevalda och näringslivet. Vi tycker vi har hav, vi har skog, vi har i trevliga. Näringslivet vill ha snyggt, prydligt, fint, liksom ordning. Det är ju annat om de efterfrågar attraktion. Och så kopplar naturligtvis till kompetensen. De pratar också infrastruktur och tillgängligheter. Det vet vi att de vill ha. Liksom att transporterna ska fungera och det ska finnas bra infrastruktur. Men infrastrukturen kopplar de även också till de nya infrastrukturdefinitionen. Elförsörjning, IT, Wi-Fi, allt annat också som går in i infrastrukturen. Markberedskap och fysisk planering. De ville veta vilka områden vi har det via vår kommunala utvecklingsbolag BOKAP. De ansvarar för när det gäller verksamhetsmark. De vill gärna att det ska bli klart och tydligt här. Det här området kan vi bygga, liksom att allokera det för företagen. Där kan de etablera sig. Och naturligtvis helst vill de tidigare. Det där också skiljer sig. En del säger gör detaljplaner, andra säger nej, gör inga detaljplaner. Det beror inte på vilka företag är det önskemålet. Men att allokera mark verksamhetsområde som företagen kan bestämma. Och företagsklimatet pratade om och innovationskraften. Det här innovationskraften har kommit ganska mycket nu på sistone. Ni hör också att man pratar om alltså nytänkande, ny teknik och allt annat. Så det är väldigt viktigt för företagen i och med att den digitaliseringen har faktiskt gått i raketfart med pandemin. Därför också innovationerna, alltså alla de tjänsterna kommer, digitala tjänsterna. Det är många företag framförallt inom livsmedelsbranschen som tidigare bara liksom hade inte de digitala tjänsterna. Idag erbjuder de digitala tjänsterna. Man kan beställa, man kan få hem matvaror och så vidare. Så den innovationskraften är väldigt utifrån de här innovativa idéerna väldigt viktiga. Det poängterar dem och då säger de att ni får samarbeta med högskolor och institutioner och forskningsinstitut för att de ska ju ta fram och prova här. Gärna vill de vara pilotprojekt, driva pilotprojekt här. Och då har vi också valt 6 strategier för detta. Att vi tillvaratar och attrahera kompetens. Och det kan vi göra det. Vi frågade också hur ska vi göra det? Ja, men försök till exempel höja attraktionskraften när det gäller gymnasiet. Ha inte gamla utbildningarna som har alltid gått. Ha nya utbildningarna som attraherar elever som de kan stanna kvar här. Och så kan bli våra framtida medarbetare. Titta, måste alltid vara samma program som går. Ja, men det måste det. För att vi har en skollag som säger att det här är. Ja, men titta på programmen. Och där ser vi också, det är väldigt viktigt när det gäller programråden. Där måste vi involvera näringslivet som de kan säga vad har de för behov, hur de vill driva det. Attraktiva platser, besöka, verka och bo. Så det naturligtvis, det måste se fint ut när man kommer. Ni vet, man märker också vad fint det var entrén. Det var ju grönt, det var ju fräscht och det var ju rent. Det ger ju intryck, bra intryck. Infrastruktur och tillgängligheten har de pratat om, fysisk planering och också Kungälvs kommun stärker faktiskt alltså näringslivets förutsättningar och innovationer. De trycker väldigt mycket. Alltså nu på sistone, framförallt efter covid, när vi träffar företagen återigen, så vi märker alltså, det är faktiskt alltså, de trycker väldigt mycket på innovationskraften och kompetensförsörjningen. Och där är vi faktiskt har samma utmaning som kommun. Vi behöver faktiskt också kompetensförsörjning. Vi ser alltså att väldigt många av våra medarbetare är mellan 60 och 65 och de kommer att gå i pension inom loppet av 5 år. Och då kommer vi ha tapp på både kunskap och erfarenheter. Men vi saknar den nya kunskapen, nya erfarenheter. Så vi sitter i samma båt, håller på att säga, med näringslivet. Men där måste vi faktiskt samarbeta med näringslivet. Vi kan inte liksom klara oss själva.
Och där pratar vi om också att vår gymnasiet blir väldigt viktigt alltså framöver. För att vi säger också att vi behöver kompetensutveckla. Vi behöver inte kompetens och fortbildning. Vi behöver de medarbetare som är kvar i vår organisation. Och de medarbetare som finns hos lokala näringslivet. De behöver fortbildning om vi ska förhöja den. Och så naturligtvis innovationer. Det brottas vi också i vår egen. Jag tänkte inte gå mer för att de här är delar av det. Men jag tänkte bara visa en sak. Och det är ju de här strategierna är väldigt viktiga. Sättet kommer att bli också utifrån de här strategierna kommer vi bilda då kommer vi bilda en näringslivsforum. Så där ska det forumet också, där till exempel när det gäller de här, hur ska vi jobba med de här frågorna. Där behöver vi ha ständiga och nära dialog med våra företag. Det blir också en lärande process för oss. För att det vissa utmaningar som jag sa, det är lika oavsett organisationsform, kommun eller näringsliv. Vissa utmaningar vi har gemensamt. Och där behöver vi lära av varandra. Och vi pratade också när det gäller kompetensförsörjning. Vi pratade också utbyte av tjänster, alltså av medarbetare. Vi har ju till exempel, och då kan man undra hur ska en kommunal tjänsteperson ska jobba i ett annat företag. Jo, men det finns faktiskt områden, men vi måste identifiera de områdena. Till exempel så vi bedriver just nu ett projekt med Västra Götalandsregionen inom måltid. Och då i början då kom vi fram och sa, ni har ett sjukhus, ni har ett kök, vi har faktiskt levererat mat till våra äldreboende och till hemtjänsten och även våra skolor. Kan vi se liksom utöka utbudet? Det menar vi med samarbete för att kunna förbättra och öka utbudet. Och jag är helt övertygad om vi kan lära oss av våra lokala näringsliv. De har uppfunnit, man behöver inte uppfinna hjulet på nytt. De har hittat en sak. Vi har hittat, men tillsammans kan vi bli faktiskt starkare. Så det gäller att jobba tillsammans. Det är viktigt att vi har en bra dialog. Vi kommer inte vara överens alltid. Men där så, det är på de punkterna som vi kan vara överens, då ska vi ta fasta på det och där ska vi samarbeta. De områdena som vi kan inte bli överens, det kan vara affärshemligheter, det kan finnas andra saker. Där var och en gör sin egen utveckling, men tillsammans måste vi liksom, för det här är inte bara kommunens näringslivsstrategi. Det här är kommunen och näringslivets näringsstrategi eftersom de har hjälpt oss att ta fram det. Tack så mycket. Där stannar jag. Tack för det, Halle Lindqvist. Då har vi tre talare. Så jag ger ordet till Jan Tollesson. Tack för ordförande, tack Halle och tack förvaltningen för en bra näringslivsstrategi. Men jag vill börja med att ställa en fråga till fullmäktiges ordförande, för att bli vice ordförande idag. En strategi 2035, är det verkligen kommunstyrelsenivå? Ja, jag behöver inget svar på den frågan, men det är väldigt långt bort i alla fall. Jag tycker det borde ligga på fullmäktigenivå. Va? Beredningarna borde ha varit delaktiga åtminstone. Hur som helst så är dokumentet här. Tillsammans har näringsliv, politiker och tjänstemän lagt drygt 1000 timmar stoltserar med galoner med. Ja, jag skulle vilja säga att det är ganska många fler timmar. För ni har väl läst på också. Och jag tror att våra tjänstemän har gjort lite bedömningar och hört sig för och omvärldsbevakningar. Totalt 50 personer varit involverade. Ja. Detta till trots så har vi återigen en formulering på ekonomin. Som säger att ryms inom ram. Alltså hur långt det är ett snöre egentligen. Har vi en aning om vad det kostat att göra detta? 50 personer, 1000 timmar plus alla tjänstemannatimmar. Det är viktigt, jätteviktigt. Men vad får vi för pengarna? Jag har dessutom inrättat ett kommunalråd till den här församlingen. Han sitter där borta, Anders. Du borde ju veta exakt vad det har kostat. Du har ju särskilt ansvar för ekonomin. Då vill jag veta vad det kostar. Det är väl jättebra att vi vet vad skattepengar går till. Ja, jag tackar så länge. Tack för det. Då är det
Miguel som har tagit replik här. Det godkänner jag. Ja, tack så mycket. Nej, jag tänkte ordförande, ledamöter och Jan Tollesson. Alla partier har haft med representanter i detta. Det fanns två stycken uppdrag kring detta. Det ena låg på kommunstyrelsen, den andra låg på en tillfällig beredning. Och vi har faktiskt bestämt att det var så här vi skulle hantera den här frågan. Så att alla partier har haft företrädare i det här processarbetet tillsammans med näringslivet och kommunens tjänstemän. Så det är inget hittepå i kommunstyrelsen. Utan vi har bestämt att det var så här vi skulle jobba brett. Det var det ena. Sen finns det naturligtvis exakta kostnader för avtalet med handelskammaren som processledde detta. Men det är självklart att vi måste investera i varandra och vår egen tid om vi ska ha någonting som tillsammans med de andra 12 kommunerna i Göteborgsregionen bär till 2035. Vår del är 4200 jobb av 120 000 jobb. Jag är helt övertygad att vi klarar, men då måste man ju göra det tillsammans. Det är offentlig handling vad avtalet med handelskammaren som processledde detta kostade. Tack. Ordförande, för att börja säga det. Ja. När det gäller de som deltog från näringslivet, de tog inte, det var ingen kostnad, som det var ingen arvod eller någon ersättning som utgick till näringslivet. Och vi som från tjänstepersonernas sidan, vi gjorde inom ramen för vår tjänst, för att det ingår i tjänsten, och förtroendevalda heller fick i mig vetligen ingen extra, jag ska vara osagt. Men precis som, jag kommer inte exakta siffror, jag brukar inte killgissa och säga det kostar så mycket, men jag ska faktiskt alltså ta reda på och sörja med exakt vad det kostade, exakta summan. Tack för det, Halle. Jag har koll på klockan här. Anders Holmenskjöld, Moderaterna, varsågod. Tack fru ordförande, fullmäktige och åhörare. Nej, men jag tycker det är bra att vi äntligen efter det här jättelånga grupparbetet äntligen är färdiga och att vi kan anta det här dokumentet idag. Det är bra och det är lagom övergripande, men ändå precis vad vi ska göra. Och det innebär ju väldigt mycket förpliktelser för oss. För att det är ju inte nu som vi har gjort någonting och vi kan luta oss tillbaka, utan det är nu det börjar. Men det här tycker jag lägger grunden för ett strukturerat och klokt utvecklingsarbete. Men vi måste nu ha koll på de här strategierna och hela tiden i varje års budgetarbete ha med åtgärder som liksom lever upp till de här villkoren. För det är bara så som vi kan göra Kungel till en bättre näringslivskommun. Och oavsett vad den kostat att ta fram det här, så tycker jag att det har varit värt pengarna, Jan Tollesson. För övrigt så yrkar jag bifall till förslaget. Tack. Tack, Anders Holmenskjöld. Nästa talare är Henry Larsson, Vänsterpartiet. Varsågod. Okay. Ordförande, fullmäktige och åhörare. Jag börjar att kommentera den här näringslivspolitiska strategin, så ska jag med en gång säga att jag har inget annat förslag till antagande, utan det beslutet som ligger, det ställer jag mig bakom. Dock har jag några kommentarer. För det är en del saker som jag tycker kanske saknas. När man upprättar ett sånt här näringspolitiskt, en sån här strategi, så som vi har hört här, så beaktar man ju väldigt många aspekter. Och det tycker jag man har gjort i det här programmet. Men jag saknar som sagt var insikten och konsekvenserna på miljön. Och då pratar jag om den fysiska miljön, inte arbetsklimatmiljön. För den är tillgodosedd. I
Idag är det jättestort fokus på miljöfrågor. Det kan ingen ha undgått. Och de miljökonsekvenserna är ju mycket beroende på en förändring utav klimatet som spiller över på att vår miljö, vår fysiska miljö förändras. Och det sker på global nivå, det sker på nationell nivå och det sker faktiskt också på lokal nivå, som här i Kungälv. Vi välkomnar ju alla verksamheter och företag till vår kommun. Tjänsteföretag, tillverkning, hotell, restaurang och dagligvaruhandel och så vidare. Det är ju nästan som ja, lite av en reklamkampanj, kan jag tycka. Och attraktiviteten, kompetensen, god tillgänglighet, fungerande infrastruktur, tillgång till mark, innovation. Alltså, det spiller ju över på att man tycker att vi är fantastiska här i Kungälv. Varför kommer ni inte hit och startar era verksamheter här? Lite grann är det lite mångordigt också, kan jag säga. Om man ska vara lite kritisk. Så man säger samma saker flera gånger i den här strategin, eller det här dokumentet. Dessutom så har man underlåtit att ange behovet av tillskott av resurser, det vill säga pengar, för att uppnå alla de mål som man har satt upp. Och det kan man ju tycka är lite konstigt. Om vi nu i Kungälvs kommun får napp från till exempel ett tillverkningsföretag inom kemi eller säg biologi, för att exemplifiera de sektorerna, borde inte då kommunen ha med i strategin att man förutsätter att miljökrav, till exempel när det gäller utsläpp i luft, mark och vatten, att det uppfylls, inte som ett förbehåll, men som ett klarläggande av Kungälvs kommuns inställning till miljöfrågor. Med betoning på att vi tycker att de är viktiga. För de är viktiga. Om man nämner detta i ett strategidokument så blir det lite grann som en information till presumtiva intressenter. Att man förväntas värna miljön när man har sin verksamhet i Kungälvs kommun. Och det tycker jag saknas i, det tycker jag skulle finnas med i den här strategin och planeringen. Tack för ordet. Tack Henry Larsson. Nästa talare är Jan Tollesson, Liberalerna. Tack för ordförande fullmäktige och tack Hale för att du kommer att komma med en summa. Jag hade ju hoppats att vårt kommunalråd skulle kunna veta vad något saker kostar när jag ändå har den tjänsten, kan jag tycka. Men vad har vi då fått för den här summan som vi idag inte vet när vi tar beslut? Jag hoppas ni har läst den tidigare näringslivsplanen vi hade. Det har väl alla gjort inför idag. Vi ska ändå ta ett beslut om en ny strategi. Det hade ni inte gjort. Vi får precis det som vi har beställt, eller kommunstyrelsens ordförande och presidiet har beställt. Vi får en jättefin handling. Den är inte dålig på något sätt, den är jättebra. Men det är massa fina ord. Men det är samma ord som vi hade nästan i stort sett i den gamla planen. Mycket är där. Lite finare formulerat och lite vidare. För nu tar vi med regionen också och Göteborg. Och det är inte konstigt. Men ingen skugga på förvaltningen, handelskammaren eller alla de företag som har ställt upp och hjälpa till. Ideellt eller avlönat vet jag inte. Men det är lite tråkigt att jag såg att det var samma företag som alltid med. Det är samma människor som gör samma saker och vi får samma resultat eller snarlikt. Det tycker jag är lite synd. Vi håller ändå på att utvecklas.
Jag saknar också lite saker, precis som Henry sa där. Jag saknar tankar kring covid. Det har påverkat näringslivet ganska hårt de här åren. Vi får förhoppningsvis inte covid igen, men vi kan få andra krissituationer. Hur ska det här strategiska dokumentet hjälpa företagen när vi får kris? Jag saknar fastighetsägarnas syn på sakerna. Jag tänker att det är svårt att bedriva verksamhet utan att ha tak över huvudet. Jag saknar en näringslivslots. Det tog vi beslut om här i församlingen att vi skulle ha. Ni behöver inte åka så långt till kommunstyrelsen för att få inspiration. Åk till Härryda, det är inte långt bort. De är tvåa på listorna. Jag saknar som sagt en ekonomisk redovisning. Vilka investeringar vi gjort eller gör för näringslivet vid framtagandet. Och precis som Henry, vad kommer det kosta sen? Det är väl jätteintressant, för ni ska ta beslut om att det ska ske. Jag saknar utredningen om nyttan att tillhöra många olika organisationer som gör motsvarande uppdrag, tycker jag. Som Handelskammaren, BRG, KMN, Svenskt Näringsliv och så vidare. Vad ger det företagen där ute för valuta för pengarna? Och vad är redovisningen vad vi betalar? Ja, det är många frågor här, va? Som jag tar upp. Det jag har varit med om under tiden som jag har varit involverad i politiken, att vi har minskat apparaten kring näringslivsfrågor. Vi började med att näringslivsgruppen som vi hade försvann. Sen tog ni bort näringslivsutskottet till förmån för att kommunstyrelsens presidie skulle kunna allting om näringslivsfrågor. Ja, kanske inte är de tre rätta personerna för det. De har ju dessutom högst begränsad erfarenhet, skulle jag vilja säga. Och vad är det att vara frisör, bagare eller bilmekaniker? Eller vad deras vardag består av? Och deras frågor, vilka deras svårigheter är. Och jag tror inte på allvar att morgonpass en gång i månaden och något webbinar från BRG kommer hjälpa den här lilla företagen. Vi måste sluta träffa samma företag varje vecka, varje månad. Vi måste titta på de små företagen som är kärnan i vår näringslivsverksamhet. Jag stannar där så länge. Tack. Tack för det. Då får Miguel Odners. Nej, det kanske han inte var. Jo, presidiet var det. Exakt. Miguel Odnes, Socialdemokraterna, för ordet. Tack, jag var interpellerad som kommunstyrelsens ordförande som får precis den produkt han har beställt. Jag avvärjer mig från den sortens personifiering här i salen. Jag tycker inte om det. Jag tycker det är att hälla en spann kallt vatten på vd:n för möbelaffären i Rollsbo. Fy. Som har ställt upp timmar för att man tror på kungen. Jag tycker det är att degradera kommundirektören och alla andra sektorschefer som aktivt har bidragit timme efter timme med hjärta och själ och engagemang och kompetens för att faktiskt få fram den här produkten. Jag tycker inte om det, Jan Tollesson. För det här är ett lagarbete. Inte en beställning från en person i politiken. Det vet din partiföreträdare som var med. Och sen saknas det mycket, sägs det. Jag tycker det låter nästan lite bittert ifrån Jan Tollesson faktiskt. Och lite tråkigt. Jag tyckte det var roligt att du tog fram saker som att alla företag i hela kommunen, över 4000, två gånger om året ska bjudas in till samtal om viktiga och centrala frågor istället för att prata om morgonfrukost som inte ens står omnämnt i dokumentet men som vi har hållit på med allt för länge kanske. Jag tycker du ska läsa stycket om organisation, vilka som kommer att vara med och vilka roller vi har gjort upp och hur vi jobbar och tydliggör dem på ett bra sätt med våra företagsorganisationer. Så är det också så faktiskt att väldigt många av dem som ofta är engagerade företagare, de var inte med här. Utan det var många nya företagare. Och det var en medveten
strategisk rekrytering från näringslivet, av näringslivet, i val av folk från näringslivet? Tack för det, Miguel Odner. Då går ordet till Jan Tollesson i genmäle. Tack för det. Återigen, ingen skugga på er och inte på förvaltningen och inte på näringslivet som var med. Det är er insats som jag ifrågasätter. Du var med och tog fram det förra dokumentet vi hade. Du borde jämfört dem. Har du gjort det idag? Det kanske du har gjort. Men jag tycker inte att det är någon nämnvärd skillnad i dem. Det är samma mål, samma strategier med lite andra ord. De är snarlika, så jag. Och jag tycker inte vi har fått det vi har fått efter 1000 timmar. 50 stycken företagare och tjänstemän som har lagt möda för detta. Då tycker jag att vi kan önska oss mer. Och då tycker jag, precis som Henry, att vi saknar saker. Och det tycker jag ska vara in där. Så att det är helt klart så. Och sen är det 5280 arbetstillfällen. Och jag vet mycket väl vad företagen heter det rolls på. Med många. Jag har träffat dem i mitt företag. Tack. Tack för det. Då går ordet till Gunn-Marie Daun, gruppledare Kristdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Vi kristdemokrater ställer oss bakom den här näringslivsstrategin. Vi har varit med i arbetet som har varit mycket givande, kan jag säga. Och vi hade många workshops och ett antal träffar. Jag minns en träff då vi fick varsitt stort pappersark framför oss och vi skulle måla med färgkritor vår vision för Kungens kommun. Och det var ju en spännande uppgift. Det gick ju an för en sån person som Rainer Hoffman som har kompetensen. Men vi andra som målar barnbilder, vi försökte så gott det gick. Men vi hade faktiskt olika bilder. Det var en bild där det var byggnader i hela kommuner. Det var en bild där det var grönyteområden och där man hade tagit tillvara kulturarv och skolor och förskolor och så vidare. Så vi har olika bilder och olika visioner av hur vi vill att Kungens kommun ska gå framåt. Men Anders Holmenskjöld sa något klokt och nu går han. Nu börjar arbetet, säger han. För det här är en strategi som vi ska ta fasta på och som vi ska arbeta ut efter. Det är inte så att det här är färdigt på något sätt, utan det här ska vi påbörja. Det här arbetet ska vi påbörja nu och jobba fram till 2035. Och vi kristdemokrater tycker det är jättebra att vi kämpar för att få ner arbetslösheten. Unga ska komma i arbete och att vi också då arbetar ihop med skolan. Vilket vi nu kommer att göra, där AME och de bitarna kommer att läggas under bildning och lärande, vilket är jättebra, så vi är på god väg där, för då gör vi rätt från början, Miguel. Men när man ska etablera sig i Kungälv så är det också viktigt att allting fungerar. För kommer jag hit och vill etablera mig i Kungälv så tittar jag på, jaha, vad har man för förskolor här? Man ska ju ta med sig familjen då naturligtvis. Vad har vi för skolor och hur funkar det och så vidare. Så det är otroligt viktigt att vi upprätthåller vår vision för Kungens kommun. Att kärnverksamheterna fungerar. Att vi inte bygger sönder Kungälv utan att vi bygger varsamt. Och att vi utökar möjligheterna att etablera sig och att skapa nya jobb. Tack. Tack för det, Gunn-Marie Daun. Innan jag släpper in nästa talare så vill Halle Lindqvist svara på en fråga. Varsågod, Halle. Jag tänkte inte svara på frågan. Jag tänkte så här, tack så mycket, Henry. Det var ju fantastiskt bra att du tog de här miljöfrågorna. Men det var just den här som jag sa. Det var därför också innovationsfrågorna var väldigt viktiga för företagen. För att de ser alltså just utifrån att de behöver. De har ju stora, precis som kommuner och regioner, har stora utmaningar. Om vi ska uppfylla faktiskt alltså klimatlöftet och Agenda 2030. De här för våran del blir det också, vi ska jobba internt. Men för företagen behöver innovationer. För att faktiskt åtgärda de här
om sin, i sina företag. De behöver ny teknik. Det är därför de pratar om innovation, bara för att uppnå de här målen. Så det var ju när vi pratade om innovationer, de ville faktiskt ha system, hjälp med system, för att precis som du säger, om de tillverkar saker och ting som de ser idag, om 5 år kan de inte liksom uppnå de målen, bara för att när det gäller vissa förbud som finns om miljöfarlig utsläpp. Men de säger vi behöver innovationer för att veta, minimera våra, för att de behöver investera. Och för den investeringen behöver de ha innovationer för att de ska kunna faktiskt genomföra det. Det var det, de sätter innovationer för dem i ett led i miljöarbetet för att minimera belastningen till miljön. Så det var då som förklarade för oss, för att sa de, skriver ni miljön, det uppfyller inte kravet för miljön, för att en del företag, de måste ju liksom uppfylla de här miljökraven som finns om du etablerar det, som du nämnde, en kemiföretag. Där finns det faktiskt alltså vad krävs för miljötillstånd, miljöanalyser och allting. Men om man har redan ett företag och vill faktiskt minimera den här miljöbelastningen, då behövs det investeringarna. Och för den investeringarna behöver de hjälp. Vad finns det för ny teknik? Och det är därför de pratar om innovationer. För dem blir tolkningen innovationer hjälper dem att de kan ta miljöansvar. Men det är mycket, mycket riktigt och viktigt. Och det gäller även oss som organisation också. Tack för det. Då går det ordet till Morgan Karlsson, Sverigedemokraterna. Tack för ordet, fru ordförande, fullmäktige och åhörare. Ja, Sverigedemokraterna kommer att ställa sig bakom den här näringslivsstrategin. Jag vill skicka med några saker på vägen här. Som Anders nämnde och Gunn-Marie nämnde, att det är nu det börjar. Det är nu vi ska skriva det här dokumentet och också börja jobba efter det. Och det ställer väldigt höga krav på alla som jobbar i kommunen. Att man bemöter företagare, leverantörer och invånare på rätt sätt. För att man ska känna sig trygg i sitt ärende och att man hanterar det på ett bra sätt. Professionellt, alltid hör av sig och så vidare. Alla som har jobbat inom kundservice vet precis vad jag talar om. Så att jag önskar bara lycka till att vi lyckas få en bra lösning på det här. Och det måste gå fort, för det är ingenting att vänta på. Tack för ordet. Tack för det, Morgan Karlsson. Då går ordet till Anders Holmenskjöld, Moderaterna. Tack för det, fru ordförande, fullmäktige, åhörare. Nej men jag tycker att det är en rätt stor skillnad mellan det här dokumentet och hur vi har jobbat tidigare. För att det är en stor skillnad i delaktighet och hur vi har haft med våra tjänstemän som har fått suttit och träffat olika företrädare från näringslivet. Hört om deras behov, även om de har ungefär samma behov som de har haft alltid. Och Kungälv har väl haft sina problem med företagsklimatet här, ungefär som vi alltid har. Så att man känner igen sig i skrivningar, det kan ju vara en sak, men det som finns nu det är ju att jag tror möjligheten att jobba på ett nytt sätt, att jobba med att ta fram nya planer, nya åtgärder för att leva upp till den här strategin, den förutsättningen har aldrig funnits tidigare. Det är det som är det nya med det här, och att det finns en relevans i det här att, ja, som hördes här i debatten, att det skulle varit samma företagare som har suttit med, och det kan jag försäkra att det har det inte varit. Det var en väldigt stor grej när Handelskammaren satt ihop det här, att de absolut inte vill ha in de vanliga företagen som man träffar nästan alltid har gjort historiskt. Så där har John Tollesson helt fel. Men som jag sagt innan så är det här bara en strategi, och det är upp till den här församlingen hur man använder den. Det är upp till politiken varje år om vi vill leva efter den här eller inte. Och jag tycker att man ska leva efter den här och ha det här som en av de mera relevanta utgångspunkterna varje år när man skriver budgetdirektiv och så att vi liksom jobbar upp det här. För våran största utmaning egentligen och största möjlighet är en sån enkel sak som attityd. Det är väldigt lätt att säga, men det har visat sig väldigt svårt historiskt att få till stånd en attitydförändring. För det kommer krävas med det här. Jag vill bara kolla här. Vi hade det här i kommunstyrelsen, så var det en liten redaktionell ändring. Är den omhändertagen? Det är den. Vad bra. Tack. Tack för det. Då går ordet till Jan Tollesson, Liberalerna.
Tack för det, för ordförande. Jag är inte så lång. Jag har en fråga. I dokumentet står det att man ska öka antalet arbetstillfällen med 4200. Taget från ett datum 2016. Hade det varit 2012 så hade jag förstått det, för då sjönk vi drastiskt i rankingen. Men varför 2016? Det tycker jag är en rimlig fråga. Men återigen, tack till alla inblandade. Det är ett bra dokument och vi ställer oss naturligtvis bakom det för Liberalerna, för vi måste ju ha ett sånt här dokument. Och det andra har gått ut, så att det är inga tveksamheter i det. Men jag hoppas att det blir lättare att hitta det nya dokumentet, för det tog mig ett par timmar med hjälp av stadshusets nämndsekreterare för att få fram det här dokumentet som vi hade tidigare. Och dessutom så har vi fortfarande inte hittat handlingsplanen som skulle vara framtagen efter det dokumentet som vi tog 2018. Vi får ett samtal också, bra. Så jag hoppas att det blir bättre. Men med tanke på den oro jag känner för kommunstyrelsens möjligheter att lyckas med detta, som inte har lyckats med sedan 2012, så yrkar jag på att vi ska få in en punkt till i förslag till beslut. Jag kommer skicka det till Oskar Kjern, men jag läser det här. Och då är det att kommunstyrelsen vid två tillfällen årligen presenterar den investering som är gjord. Den investering som är gjord i näringslivsfrågor samt resultatet av aktiviteterna och måluppfyllelse för fullmäktige. Det ska jag vilja ha två gånger per år. Vi hoppas ju att ni vill också här i fullmäktige. För det är vi som beslutar om saker är bra eller dåliga. Det är inte kommunstyrelsen. Det är vi som är den högsta församlingen. Tack. Ja. Tack för det. Då går ordet till Miguel Orne, Socialdemokraterna. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. Jag vill rikta ett stort tack till alla inblandade. Jag tycker det har varit en spännande resa. Du tog upp teckningarna, Gun-Marie. Jag kan ta upp den fantastiska omvärldsanalysen som vi fick ta del av. Hur vi faktiskt ser hur Göteborg växer. Hur Göteborg konkurrerar med Greater Copenhagen, som Halland också nu omfattas av. Jag tar det igen. Hur Göteborg lite grann känns hamna på efterkälken till något som heter Greater Copenhagen, som går ända upp till Kungsbacka nu. Där vi inte har dubbelspår till Oslo ens. Vi har Nordens största hamn, det är bra. Vi har fordonsindustrin, vi är starka. Vi är några av de som driver landet. Men att sätta Göteborgsregionen och Kungälv då, som är en av de starkaste kommunerna, i det här större perspektivet har varit väldigt, väldigt, väldigt nyttigt för mig. Och det är också så att målsättningen om 120 000 jobb är gjord i BEG, som är vårt gemensamma samarbetsorgan i Göteborgsregionen, utifrån statistik 2016. Man var tvungen att sätta ner fingret statistiskt och ha massa variabler. Vad är en möjlig utveckling? Vad är en rimlig utveckling till 2035 för alla 13 kommunerna? Att skapa verkligen 120 000 fler jobb i vår region, där vår kommun till 2035 ska växa med antalet människor som arbetar med 4200. Så det är fördelat på varje kommun. Och det är byggt på väldigt mycket understatistik. Och det finns också tillgängligt om man vill fördjupa sig i det. Men jag vill rikta ett stort tack till det här arbetet och processarbetet. Och jag håller med både Morgan och Anders här, som har sagt att det är nu arbetet börjar. Imorgon har vi första mötet i kommunstyrelsens presidium, där vi diskuterar, okej, hur ska vi börja de här handlingsplanerna? Hur ska vi organisera arbetet rent organisatoriskt, så vidare det här beslutet idag går igenom. Så det ska följa alla delar. Några har varit uppe. Tack så mycket också till Henry. Och själva beslutet vi tar idag är att utarbeta handlingsplaner utifrån de här tre övergripande målen med koppling till Agenda 2030. Men ditt inlägg, det är bra.
Så den delen ska vara med. Några undrar också, hur är det med pengarna i detta? Ja, vi har ett antal miljoner som ligger i speciella projekt och beslut och runt kommundirektör och stab och näringslivsstrateg och så. Men det är ju inte där de stora pengarna i det här programmet finns eller strategin finns. De stora pengarna finns ju inom vuxenutbildningen, inom skolans sektor, skolans arbete med praktikplatser eller inom området samhälle och bygg med infrastruktur. Satsningar, eller hela BOKABs budget. Alltså det är väldigt svårt att säga att exakt den här pengen ska ni ha, därför att alla måste jobba med hållbarhet i alla sektorer. Alla måste jobba med genus i alla sektorer. Alla måste också jobba med ett förhållningssätt kring tillväxt, företagande och hållbar tillväxt utifrån sina budgetar. Och därför måste det här implementeras i alla delar. Så jag vill rikta ett stort tack till alla inblandade och yrka bifall till förslaget. Och när det gäller det här tilläggsförslaget så yrkar jag avslag på det. Därför att det är ju självklart att när vi implementerar detta i verksamhetsplanen så kommer det komma upp både i T1 och T2 och i T3. Så att det är en naturlig del av den uppföljning fullmäktige har av oss. Så vi behöver inte dubbelyrka på saker. Utan det ska in i vårt årsköp som vanligt och då kommer det hit. Tack! Tack för det. Då går ordet till Patrik Renström, Centerpartiet. Det var en replik där från Jan innan. Ja, nej, det var ingen att... Då väntar jag. Ja, ja. Tack. Det var ett avslagsyrkande bara, så det var inget till dig riktigt. Okej. Tryck in dig igen istället, Jan, om du vill säga något mer. Då ska vi se. Då var det min tid. Jag tycker det är bra att förankringsprocessen har kommit till kommunstyrelsen. För det är det här som behövs. Det som är det lite konstiga det är det här hur vi får samarbetet att fungera. För beredningen har ju ansvaret för alla åren som är utanför mandatperioden. Det är ju liksom så som vi gör det här. Men det är självklart att genomförandet ligger ju alltid på kommunstyrelsen och nu är det ganska väl förankrat där. Men jag tror att vi behöver känna efter det där, men jag tror att det är bra. Men sen så skulle jag vilja lyfta någonting, orsaken till att vi här sitter och faktiskt är fritidspolitiker, det är för att då kan vi plocka med oss det som vi har som våran vardagsroll. En del är lärare och då kan de en del om skolan och en del jobbar med företag på olika ställen och så vidare. Och det här är själva idén med att vi sitter här med den här blandningen. Och då kan jag säga så här att vi tror ju alltid när vi sitter som kommun att vi är föregångare på det här området, vi är föregångare på det området. Jag har inte hört det som är det mest vanliga just nu inom industrin och det är cirkulär ekonomi. För att när man börjar tänka cirkulär ekonomi så börjar det här bli mycket lättare att förstå vad det är vi håller på med. Och jag tror att vi måste faktiskt förstå att det är inte så att vi ska styra näringslivet utan vi ska faktiskt förstå vad det är de håller på med och inte stå i vägen ibland. Vi tror att vi alltid kan göra saker och ting väldigt effektivt men näringslivet är redan flera år framför oss i vissa planeringar som de inte alltid släpper. Jag menar, det bara en sån här sak som jag har varit med om en beräkning där vi hade en hel chokladfabrik som väntade på ett EU-beslut. De var måna om att komma ut på 3 månader med det. Och de höll knäppt tyst om det ända tills beslutet var. Och så kom det inte och då drog vi inte igång den fabriken. Men hade de sagt det hade vi varit färdiga med en hel fabrik på 3 månader. Det är så här som näringslivet fungerar ibland. Så våran roll är att inte stå i vägen väldigt mycket. Och jag tror att vi behöver lära oss. Och cirkulär ekonomi, om man tar så här. Förut så sa vi att man skulle kunna återvinna. Nu är frågan egentligen hur stora delar av den där bilen är återvunnet material. Egentligen så har vi varit idioter som har börjat en gruva, hämtat det här, gjort en bil, hämtat olja här, stoppat ihop det och så slängt på tippen. Va? Vi börjar sluta slänga på tippen men idag så börjar bilarna vara av återvunnet material. Alltså vi kan inte hålla på det sättet och en bit av det här finns också i kommunen. Jag vill lyfta fram det så att vi kommer ihåg det. Och det som vi har då det är det att vi gör av med alldeles för mycket resurser på att inte vara rakt fram.
Och det här är egentligen precis där vi står. Vi behöver alltså förstå att det kanske inte ska stoppas till mer resurser. Vi ska bara se till att inte vara i vägen. Och det är förståelse som är den viktigaste biten. Och jag hör här att det har skett en stor förankring på tjänstemannivå för att ha förståelsen. Och det här är det som är det lite nya. Men jag tar till er det där begreppet med cirkulär ekonomi. För det gör faktiskt att en hel del frågor som vi kan hålla på att debattera försvinner när man tänker så enkelt. Ett trä som har stått i 70 år, eldad upp det, då har det släppt ut hela CO2 på ett år. Stoppar du in det i ett hus som är 150 år kvar, ja, då har du sparat. Det är ganska enkelt när man börjar tänka. Men det där var den där delen med mängdlära som vi inte fick lära oss i skolan för att fröken tyckte det var jobbigt. Då går ordet till Pierre Renlund, Liberalerna. Varsågod. Tack för det. Tack presidiet, fullmäktige och tittare och åhörare. Ja, jag sitter och njuter lite grann här den sista halvtimman och får höra dessa ord, cirkulär ekonomi och hållbarhet och miljö och klimat och så vidare. Och det är härligt. Som Patrik sa här att vi kommunen kanske oftast ligger efter det som händer ute i företagen. Och det är sant, det gör vi. Och vi en stor del är också att inte vara ett hinder för den utveckling som finns. Men vi kan också ta initiativ till att få saker och ting att hända. Och det... Ja, Miguel. Hållbarhet på alla nivåer, inom alla områden, i alla roller och vi har... Så har det varit under många år, alltså, att behöva se på saker och ting på det sättet. När majoriteten la sitt program för de här innevarande 4 åren så fanns en del som gällde miljö och klimat med också, som var i mitt utgångspunkt erbarmligt dåligt och väldigt minimal. En del var det upprepningar sen tidigare, egentligen inget nytt. Och jag fick det här berömda citatet av en av våra medarbetare, en av våra kollegor här bland politikerna, om att det räddar nog inte så många ekorrar. Och jag upplever att det är mer allvar i debatten idag och det är jag jätteglad för det behöver vi. Utvecklingen, klimat och miljö går väldigt fort och vi har oerhörda utmaningar framför oss. Jag tror inte någon av oss, inklusive undertecknare, förstår omfattningen på det än idag. Men den blir väl mer och mer uppenbar allt eftersom tiden går. Det här, ett annat begrepp som också sades här i samband då med budgeten eller programmets presentation, det var ju det att det är inte kommunen som ska göra så mycket när det gäller exempelvis koldioxid. För 80-90% av koldioxidinbesparing ska ske utanför kommunens hus, så att säga. Och det är i princip korrekt om man tittar på fakta, ja. Men det innebär ju inte att kommunen ska frånsäga något ansvar för att inspirera eller skapa förutsättningar eller ge möjligheter eller sprida kunskap om det här gentemot medborgare. Ja. Och då kommer jag till det att nu i den här näringslivsstrategin så har ni uppenbarligen i det arbetet kunnat se att företagen vill ha den här hjälpen. Man vill ha samarbeten med kommunen på olika sätt, mellan företag och sånt, och man vill ha den hjälpen för att kunna skapa innovation för att möta de här utmaningarna i miljö och klimat. Och det är en självklarhet. Vi behöver samarbeta. Företagen är fantastiskt viktiga för att det ska ske. Att vi ska klara av miljö och klimatet. Men kommunerna och Kungälvs kommun är minst lika viktig att det också fungerar i hela Sverige för att vi ska nå våra nationella miljö- och klimatmål. Det där. Så tack för dessa fantastiska, härliga ord. Det gläder ett hjärta och jag har saknat det i många, många år. Tack. Tack för det. Då stryker sig Patrik Renström
Och då blir nästa talare Pernilla Wiklund, Utvecklingspartiet. Varsågod. Ordförande, fullmäktige och åhörare. Jättekul att se den här och få tacka så mycket för förvaltningen. Det som jag brinner för då, det är ju skolan och näringslivet. Och jag ser att ni ska jobba ännu mer i den här planen för det. Jag vill bara säga så här, ta med lite. Göteborg har jobbat otroligt mycket med företag och högskolor. Där de har kommit och fått föreläsningar i de traditionella gymnasieutbildningarna, men att efter ni har gjort den här så kan ni bli det här, alltså bredare, och vad ni kan välja, och de kan ha fått göra studiebesök, och när näringslivet möter skolan då blir det också en skjuts för de som går och läser. Så att tack så mycket, och jag vill att vi börjar i morgon. Tack så mycket. Tack för det, Pernilla. Då går ordet till Jan Tollesson, Liberalerna. Varsågod. Tack för ordet, fru ordförande. Jag saknar fortfarande svar på ett par frågor. Och det är varför ökningen räknas från 2016. Jag skulle vilja svara på den frågan. Det är för mig orimligt. Alltså, ni börjar arbetet långt efter och idag är det 2021. Jag vill ha det från idag, eller igår kan det räcka. Och var är fastighetsägarna? Varför exkluderar man fastigheter i näringslivsfrågor? Det skulle jag också vilja svara på. Och sen, kära fullmäktige, så är jag på riktigt orolig för att vi släpper all makt i kommunstyrelsen. Alltså, de bör redovisa till er. Och två gånger per år tycker inte jag är orimligt att vi gör den här frågan. Inte bara i samband med en stor redovisning av budgetuppföljning och sånt där. Så att det följer glömska. Det här är en viktig fråga. Det är en jätteviktig fråga. Det kommer mycket skattemedel här som vi gör roliga saker för och bra saker för. Tack. Tack för det. Då är nästa talare Henry... Ja. Det var ju faktiskt en replik där, så då är det Miguel Orne, så får Henry vänta lite. Tack så mycket. Jag ska försöka svara en gång till på den frågan med 2016. Alltså, bakgrunden är att BEG tog fram den här stora strategin för 2035 för hela Göteborgsregionen, och sen har Kungsbacka och sen har Härryda och Partille och nu även Kungälv då försenat, får man ju lägga till. Anta sina dotterstrategier utifrån det taket som ändå lades fast 2017, kanske 2018. Och då måste man, för att ha rätt statistik, börja lite tidigare. Och det var där man fick börja 2016. Jag vet inte vilket år BEG la fast sin strategi. Men vi ligger typ 1,5-2 år efter BEG antog huvudstrategin med 120 000 jobb. Och några kommuner har varit snabbare och någon är kanske senare än oss. Så att det är så det hänger ihop i Göteborgsregionen. Det är så jag kan försöka förklara utgångsåret statistiskt 2016 med processresan ihop. Tack för det. Då går ordet till Henry Larsson, Vänsterpartiet. Ordförande fullmäktige. När man implementerar miljöfrågorna så förlitar man sig på företagen, fick vi höra här, som Halle berätta, att de vill åstadkomma en bra miljöhantering, och det ska ske genom att hitta ny teknik, nya innovationer. Jag är hemskt ledsen, men jag litar inte på det. Jag är skeptisk till att detta kommer att kunna ske överhuvudtaget. Vi kanske inte ska ha en miljödebatt här nu idag. Men man kommer inte att kunna klara klimat- och miljökrisen med hjälp av ny teknik, utan kanske på marginalen. Och det kommer att krävas att vi ändrar på konsumtionsraseriet, som jag kallar det, och energi- och resursanvändningen i stort.
Och kort sagt, vi måste ändra på det sätt som vi lever. Och det behöver inte innebära att vår välfärd är i fara. Det hävdar jag bestämt. Tack för ordet. Tack för det, Henry. Då går ordet till Patrik Renström. Ja, fullmäktig åhörare. Jag bara ska ta ett exempel lite grann som jag tror, när jag fick siffran så blev jag väldigt förvånad. Det utbildas undersköterskor här i Göteborgsregionen, alldeles fantastiskt många. Det utbildas i praktiken 30% av alla undersköterskor som finns idag. Så många nya utbildas varje år. Så att man alltså utbildar 30%. Så många personer är det som går in i utbildningen. Ungefär någonstans via sållning. Rätt många går aldrig in och börjar jobba som undersköterskor. Och väldigt få stannar kvar som undersköterskor. Det här är en total ineffektivitet och den står helt och hållet på den offentliga sidan. Så att vi kan landa i att det är ungefär 1% eller 3% till slut som hamnar och blir undersköterskor. Och det räcker inte för att fylla det gap som uppstår varje år. Så att, och det här är en bit av ämnet. Patrik, nu håller vi oss till näringslivsstrategin. Ja, men det här är en bit av näringslivsstrategin. Att vi faktiskt får förstå att det sätt som vi sköter våran del av näringslivsstrategin behöver vi förstå att vi måste lyssna på dem på andra sidan. För de har ett helt mycket effektivare sätt. Skulle de hålla på så länge med sånt här ineffektivt så överlever inte de. Vi kan göra det för vi tar hand om skattepengarna. Men vi måste lära oss att bli lika aktiv. Och det är den här biten. Det är ingen tillfällighet att det är så att kommunen till exempel bygger 30% dyrare. Det hade aldrig någon annan överlevt med. Det är alltså, vi har byggt in en bit i det liksom planekonomiska tänkandet som inte går att genomföra. Och just undersköterskorna var ett extremt tydligt exempel på hur det inte, man måste välja de som verkligen vill för att det här ska gå i mål. Och det är precis samma sak med näringslivet. Att nu måste vi hjälpa, inte stå i vägen och se till att plocka det åt rätt håll. Och jag, till skillnad mot Vänsterpartiet, så är jag helt övertygad om att näringslivet har förstått att om inte vi står på en jord som finns kvar imorgon så gör vi inga pengar imorgon heller. Så de är jävligt noggranna med att se till att hamna dit. Tack för det, Patrik. Då vill jag påminna samtliga ledamöter att vi håller oss till ämnet näringslivsstrategi. Det finns i våran arbetsordning. Så släpper vi på Martin Högstrett, Utvecklingspartiet. Varsågod. Fru ordförande, fru kommundirektör och alla ledamöter och framförallt alla företagare som lyssnar på det här. Ett fantastiskt bra jobb. Utgår jag från att det är när ni sitter alla de här personerna och företagen. 2035 näringslivsstrategi, det är alltså 5 år bortanför Agenda 2030. Vi har pratat mycket miljö och sådana bitar så jag tänkte ta den med dig först, Henry. Va? Vi satt här om leden på utskott, eller om det var kommunstyrelse, minns inte riktigt, utskott tror det var. Och det är en ny fiskeindustri som är på väg in i våran kommun. Och de har då saker att förhålla sig till. Miljöaspekter. Och där fick vi en rigorös dragning i huruvida de skulle klara de här målen. Så det är liksom inget jag går och oroar mig för. Så att då är jag klar med miljön. Jag har varit utkört bil idag och det är kanske inte så miljövänligt, men jag har varit i Lerum och på vägen dit så såg jag en stor skylt i Sävedalen. Näringslivskväll 26 oktober. Vad trevligt, tänkte jag. Då ser ju alla på den här, det finns ju 5 stycken skyltar på alla våra infartsleder till Göteborg som sköts av ett företag här i Kungälv, det är lite roligt. Och på vägen tillbaks, man är ju tvungen, när man är i Lerum så är man ju tvungen att åka tillbaks också. Och på vägen tillbaks så står det samma sak, så jag får ju den återupprepat.
Och det är ju rätt trevligt när alla företag, alla inom näringsliv i Partille kommun ser detta här och börjar liksom sätta igång. Vad är det vi ska fråga? Vad ska vi ta upp gentemot kommunen till exempel då? Strategi. Strategi är för mig, det är långsiktigt och det står ju här 2035. Jag tror att det finns jättemånga företag som tänker långsiktigt. Grattis Volvo lastvagnar, 100 stycken ellastbilar, största ordern i världen. Det sprider ju effekter på många, det är så många som får arbeten och hela det här grejen. Var är jag någonstans nu? Jag är på KF. Mm. Sen finns det ju väldigt många företag som är mindre. Jag har drivit ett sånt mindre företag där man har 7-8 anställda och sådär. Men, och de kanske inte vaknar varje dag och tänker 2035. Utan man kanske tänker mer för dagen, kassan, hyran ska in, löner, hela den biten så att det ska snurra runt. Och då tänker jag så här. I kommunstyrelsen framförallt, där vi handhar dagens frågor. KF är ju då lite mer långsiktigt och dess beredningar. Jag skulle nog vilja att vi får oss till livs lite grann. Vad är det för frågeställningar som kommer in ifrån företagen? Att vi samlar upp det och får in. Vad är det företagen vill? Så att alla vi förtroendevalda får det till livs då. Och nu efter mitt under en pandemi, för den är ju inte riktigt över. 71% är väl vaccinerade dubbelt tror jag. Så är det ju nya utmaningar för våra företagare, vårt näringsliv som de står inför hela tiden. Där jag ber våran förvaltning, våran kommun att vara extra lyhörd. Och det tror jag att våran kommundirektör är efter 3 år, 7 månader och 7 dagar. 7 timmar kanske också. Det du sa Halle till oss i politiken i början, bra kan bli bättre. Men jag har inte hört det säga det på länge så att jag antar att det är jättebra nu då. Så jag ber förvaltningen att vara extra lyhörd för de frågeställningar som kommer in. I dagens GP eller i gårdagens, minns inte riktigt, så ska man se till med näringslivet och fixa de här uteserveringarna året runt och den här biten. Att vi som kommun bjuder till, att vi hjälper vårt näringsliv, att vi är extra lyhörd mitt under det här. För de har åkt på en jättesmäll. Några företag har stått sig bättre, några kämpar tufft. Så att Utvecklingspartiet ställer sig givetvis bakom detta här, tror mycket på det, men vill lite med det här arbetet som är här och nu då. När jag ändå pratar om de här skyltarna som var i Partille, tänk om vi kunde få upp dem i Kungälv. Besöksnäringen är ju en stark drivande faktor och där våra unga kommer att få sitt första jobb. Nu är min tid ute. Tack så mycket. Tack för det Martin. Då har jag inga fler talare på listan. Kan vi gå till beslut? Ja, varsågod Halle. Va? Jag skulle bara säga en sak. Får jag lov att göra det? Absolut. Så, då har vi 2 liggande förslag och sen har vi ett tilläggsförslag. Så innan vi går till beslut så tänkte jag bara säga att vi tar ordinarie förslaget först och sen tar vi tilläggsyrkande och avslaget för sig. Då ska vi se. Då är det näringslivsstrategi för Kungens kommun 2035 kan antas. Kan fullmäktige anta den? Ska vi ta? Ja. Kommunstyrelsen får i uppdrag att ta fram handlingsplaner kopplade till de 3 målen i näringslivsstrategin utifrån Agenda 2030. Är det fullmäktiges mening att besluta enligt förslaget? Ja. Då finner jag att vi har gjort så. Så, och sedan har vi Jans tilläggsförslag och mot Miguels avslag.
Förslag till tilläggsförslaget lyder: kommunstyrelsen vid två tillfällen årligen presenterar den investering som är gjord i näringslivsfrågor samt resultatet av aktiviteterna och måluppfyllelse för fullmäktige. Kan vi göra det tillägget, blir det då? Så säger vi ja. Då finner jag att vi inte gör det. Ja, just det. Kan vi, förlåt, nu har jag suttit här 2 timmar och lyssnat, så nu börjar det bli trött i huvudet. Då sa ni ja, och då säger jag, kan vi besluta enligt Miguels avslagsyrkande? Ja! Då finner jag att vi har beslutat enligt avslaget, och det votering är begärd och ska verkställas. Jag måste ha en paus här. Nej. Då trycker vi ja om vi yrkar på Jans, och så blev det nej nu då eftersom det kom lite fel ordning om vi tar Miguels avslag. Tack. Så då finner jag att vi har avslagit Jan Tollessons tilläggsyrkande. 11 ja och 40 nej och 3 avstående. Anteckning, jag hörde det. Då ska vi låta Halle Lindqvist få säga några ord innan vi tar en kort ajournering, för nu har jag suttit ganska länge så det börjar bli snurrigt, så jag behöver ha lite några minuter. 10 minuter efter att Halle avslutar. Varsågod. Tack så mycket, fru ordförande, fullmäktigeledamöterna. Du nämnde Lerum. Jag åker varje dag buss till Göteborg. Jag blir ännu mer förbannad för att de har ännu större skyltar när det står som den här typen. Vi har försökt faktiskt ha en skylt. Ni vet, när man kommer till Kungälv står välkommen till Kungälv. Den här vackra treskylten. Jag tycker att den är väldigt vacker. Men vi har försökt att ha faktiskt en elektronisk skylt där. Så precis med den här typen av budskap när det gäller näringslivet, när det gäller våra föreningar som spelar liksom på höga nivåer och allting. Jag får inte det. Det är därför vi har försökt alla möjliga. För att den marken ägs av Statens fastighetsverk. Och den är väldigt speciellmarkerad. Jag har sagt, kan vi hänga i luften? Jag lyckas till prata med Trafikverket. Och Trafikverket säger blankt nej ur trafiksäkerhet. Så vi jobbar med det. Men då har vi sagt, okej, kan vi inte ha på entrén? Då får vi kanske ha på andra entréerna. Så vi håller på faktiskt få dialog med Trafikverket. Så det är en utvärdering. Jag till och med liksom att pratat med Göteborg. Kan vi komma och sätta lite grann en skylt där precis när man passerar Eriksdal? Kan vi ha det? Nej, säger de. Göteborg har så det vet jag som Göteborg. När man åker till Mölndal. Ni ser också stå välkommen till Göteborg. Göteborg har satt sin skylt faktiskt på
Mölndals mark. Så göteborgarna säger, glöm det. Du kan inte göra samma Mölndals grej och sätta en skylt på vår mark. Men vi försöker hitta en lösning på det. Så jag håller med, det skylt är väldigt bra. Det är en typ av positiv reklam, va? Att nu har vi medeltidsdagarna i Marstrand. Vi har ju liksom andra seglingar. Men den jobbar vi på. Men där framme kommer jag inte. Tyvärr. Ja. Återsamlas vid 19.00. Aktionering.
Då har vi en interpellation till Miguel Orne, Socialdemokraterna, från Pierre Renlund, som handlar om Marstrandsfärjan. Då har jag frågat Pierre Renlund och han vill jättegärna ha dina svar. Och sen kommer, vi har ingenting i arbetsordningen exakt hur våra interpellationer ska se ut. Så då har jag föreslagit att du svarar och sen har ni två anföranden var. Och sen om någon annan vill ställa någon fråga så går det bra. Men vi håller oss till ämnet och arbetsordningen. Tack för det. Då ger jag ordet till dig, Miguel. Tack så mycket, ordförande, ledamöter, åhörare och Pierre. Det här är ju ett kärt ämne och en viktig fråga när det gäller Marstrandsfärjan och också hur den driftas. Jag skulle vilja säga att vi har inte lyckats förnya drivmedlen på det, vare sig förra majoriteten eller denna majoriteten. Och det är tråkigt. Det fanns inte pengar förra majoriteten och detta läget vi är nu ska vi strax diskutera. Men jag tackar för interpellationen. Det är viktigt hur vi driver våra fordon och vi gör ju enorma framsteg i hela fordonsparken. Men nu gäller det Marstrandsfärjan, då ska jag försöka hålla mig till den som ordförande sa. Och när det gäller den så har vi ju faktiskt haft allt fokus kring Marstrandsfärjan har ju legat på att minimera den regionala mobbing, eller så får jag väl säga. Som inträffade i Marstrand med den saltvattenkanal man har när det gällde att man införde de här zontaxerna i VGR. För det var ju att dela det här samhället. Så vi har lagt all kraft på detta när det gäller att också ta över då, trafiken och allt med färjan och få full rådighet över detta från och med årsskiftet i år. Så det har övertagandet, taxer, dialog med Marstrandsföretagare och medborgare och sänkta taxer, ni kommer ihåg. Allt detta har mitt i en pandemi tagit vår kraft och vår fokus. Trots detta så startade vi redan förra året ett arbete utifrån Agenda 2030 som den här majoriteten har infört i Kungens kommun. Ett arbete med att göra en förstudie kring just elektrifieringen. Vårt mål är att spurta i mål mot den mest hållbara lösningen. Och det handlar inte om att 2030 elektrifiera Marstrandsfärjan. Avtalet säger 2029, men Socialdemokraterna, Moderaterna och Centerns ambition är att halvera den tiden och ha en elfärja på plats om 3, kanske 4 år. Det vill säga 2024-2025. Det förutsätter att Västra Götalandsregionen tidigare lägger sin finansiering som är något vi arbetar med. Men för att svara på frågorna. Första frågan. Förekommer det idag något påbörjat projekt för att snarast få fram hur en projektering för en elektrifierad förbindelse ska se ut mellan Koön och Marstrandsön? Svaret på den frågan är ja. Fråga 2. Hur ser tidsplanen ut för sina olika delar och när ser man att en elektrifierad förbindelse kan vara i drift? Då är det så att vi förvaltningen har genomfört en förstudie. Vi har ju haft med den här frågan i våra budgetdokument. Förvaltningen har genomfört en förstudie helt enkelt. Och vi har fått kollektivtrafikbefogenheterna 2020 och vid årsskiftet. Ansökan om regionalt stöd. Jag vet att man har avsatt 25 miljoner så här långt i Västra Götaland. Vi kommer ansöka om de pengarna nu under 2021 och den ansökan är under framtagande. Chalmers och RISE kommer under våren att välja systemlösning rent tekniskt. Eller föreslå då val av systemlösning. Och 2023 så ska vi projektera färjan. Upphandla tilldelning och tillverkning av färja 2023 till 2024. Om allt går väl, LOU inte överklagas och att båttillverkarna har alla halvledare de behöver och kan tillverka båten så har vi en installering 2024-25. Och om några månader är det 22. Fråga 3. Eldriften idag
Eldriften är idag den ultimata lösningen för färjetrafiken mellan Koön och Marstrandsön. Men varför kan man inte omedelbart och under tiden fram till eldrift byta ut den fossila dieseln till HVO-bränsle och därmed få ner utsläppen av koldioxid till nästan noll? Vår plan är att halvera tiden för införandet av en elfärja och gå mot den mest hållbara lösningen så snabbt som möjligt i det här läget. Vi har ju naturligtvis undersökt och haft egna politiska diskussioner och press och tryck på frågan om det går att byta bränsle nu. Och det går det. Det är tekniskt möjligt. Det är inte så jättestor kostnad. Men vi värderar ändå situationen på det sättet att om vi gör det, om vi kommenterar det till en ganska liten kostnad, så är vi bara 3 år bort för att i den bästa av världar då faktiskt få en elektrifierad färja. Om vi gör det så stänger vi dörren för att söka statliga medel kring elektrifiering och elinfrastruktur. Och det handlar om väldigt många miljoner kronor. Och det är vi inte beredda att stänga den dörren. Och då kan man ju bli lite irriterad som kommunal företrädare att staten konstruerar stöd att man får bara söka en gång. Inte 3 gånger. Utan bara en gång. Och därför så har jag och Ove Viktorsson, som inte är här ikväll, bestämt att vi ska uppvakta våra kompisar i Stockholm och i regeringen. Att vi tycker att det här är ett riktigt kontraproduktivt statligt stöd som inte har tillräckligt många klimatsmarta trappsteg. Och jag uppmanar Liberalerna att göra detsamma. Kan du trycka in det där, Pierre? Då går ordet till Pierre Enlund, Liberalerna, varsågod. Presidiet, politiker, kollegor och åhörare och tittare. Tack Miguel för ett svar. Jag konstaterar med glädje då att nu är den officiella siffran inte senast 2030 utan senast 2025. Och det är bra och nödvändigt. Det innebär då som sagt då att däremot, ja, så är det bra. Sen blir jag lite förvånad om du säger det här. Är det klimatklivet du tänker på då eller är det något annat stöd? För klimatklivet kan väl också användas för att få fram pengar till detta tror jag. Och om det är det du menar eller inte, det vet jag inte. Men det vet inte du heller eller? Kan nicka? Ja, det är bra, bra kanon. Och för den kostnaden som sagt var, det finns ju också en kostnad förknippad med att släppa ut då 2000 ton koldioxid som i och för sig inte drabbar den kommunala driftsbudgeten, men den drabbar oss alla som sagt var. Den kan drabba den kommunala driftsbudgeten om man bestämmer i kommunen att man köper utsläppsrätter för de pengarna eller för de mängder koldioxid som man släpper ut, och då är det 600 kronor per ton som man får betala för det då, för att en kompensera utsläppen för påverkan på klimatet. Det är ju en sätt att driva sig själv i rätt riktning kan man säga, va? Så det är någonting som jag också vill att du tar med dig att eventuellt kunna använda när det nu är så konstigt precis som du säger konstruerat i de här ansökningarna att man inte tar hänsyn till att det är lika stort behov naturligtvis att nå den här eldriften på Marstrandsfärjan oberoende om du har HVO eller om du har diesel. För behovet, även om du spyr ut mindre med HVO, så är HVO också en begränsad driftsmedel i längden så att säga. Va? Och eldriften är det ultimata där, så det är dit man ska. Och det borde ett sådant stöd driva utveckling mot att en sådan förbindelse elektrifieras. Det är ju inte den första förbindelsen i Sverige. Jag menar, Trafikverket har över 20 stycken färjor som går på el. Va? Vi har färjan mellan Helsingborg och Helsingör som Stena har, som ju 3 år har gått på el. Vi har ganska nyligen har man bestämt uppe på Kostertrafiken att det ska göras en elfärja inom 2 år. Och ja, och Konal, ja, det är en av de 20 då, men det ligger väldigt nära med Konal. Och Hamburgsundsfärjan 2012 körde man igång den. Så det finns säkert ännu fler som inte jag känner till. Va? Så ja,
jag får väl ta med mig den här, alltså, den här uppvaktningen. Jag följer gärna med på en sådan uppvaktning som representant från Liberalerna. Om du och eller om Miguel och Ove Wiktorsson vill göra en sån uppvaktning, så ställer jag gärna upp, eller någon från Liberalerna. Om inte någon annan så gör jag det. Tack. Och därmed är jag glad och tacksam för detta och har inget mer att tillägga. Tack för det. Då går ordet till Miguel Odner, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack ordförande, åhörare och Pierre. Alltså jag vet inte exakt vilka stöd vi pratar om på Tillväxtverket och Länsstyrelsen. Det är olika delar. Och det är infrastrukturdelarna som också kostar. Alltså det är en laddfärja måste ha en viss mängd el fram och ett visst plats och aggregat för att kunna göra detta. Den går ju ganska ofta. Så, och en ny färja kostar 60 miljoner och så vidare. Det finns massa saker i detta som jag inte kan. Men jag utgår från den information jag har fått ifrån förvaltningsledningen och läget. Och de står benhårt fast att skulle vi gå över till det här bränslet och ta den lilla kostnaden under de här tre, kanske fyra åren om allt går som det ska, så tappar vi möjligheten att få en bit över 10 miljoner i statligt stöd. Och då gäller det istället att ha fullt fokus på att få dit en elfärja så fort som möjligt i det här läget. Det här med kompensation, det tar jag med mig. Och vi ska återkomma kring uppvaktningsfrågan också. Tack. Tack för det. Då har jag inga fler talare. Då vill jag fråga fullmäktige om vi anser att interpellationen är besvarad. Ja, då har vi nästa interpellation som är från Lottie Lord. Så jag skulle vilja bara om du kunde komma upp här innan vi tar den. Så är det en interpellation om skogen Eklunden i Ytterby, och det är Miguel som har fått interpellationen. Kan du trycka in dig så får du jättegärna gå upp och svara. Tack. Tack så mycket ordförande, ledamöter och Lottie Lord. Det var någon mer från Miljöpartiet. Ja, precis, Lennart. Tack så mycket för interpellationen. Det här var ju en jättestor fråga för väldigt många människor väldigt snabbt när Bokab avverkade undervegetationen i det här området som är vägreservat som man hade för avsikt och haft för avsikt att göra om till verksamhetsområde ganska länge. Och det tycker jag som förtroendevald att man ska bejaka när det kommer sådana protester. Och det gjorde också Bokab i den här frågan där man stannade allting, tog en ordentlig politisk diskussion kring de här frågorna och så. Så att det tycker jag känns tillfreds att Bokab fattade ett snabbt beslut att stanna, lyssna och välja en annan väg. Därför att det finns flera skäl till att de fattade det här beslutet och jag ska gå in på några av dem. Men jag ska svara på frågorna. Anser kommunstyrelsens ordförande att avverkningen av Eklunden är i linje med Kungälvs kommuns lokala miljömål? Då är mitt svar att jag är tillfreds med att Bokabs beslutade att bevara skogen. Röjningen av undervegetation stoppades, bolagets styrelse bytte färdriktning av flera skäl, bland annat medborgarnas behov till tillgång till naturen, gröna lungor och barnens lek. Jag delar bolagets styrelses uppfattning att det inte var rätt att gå vidare med att omvandla vägreservatet till verksamhetsmark utifrån mer aktuella politiska beslut som lokala miljömål kring skogsvården. Vi har 1000 hektar exempelvis som vi på olika sätt tar hand om kring närströvsområde som ska beaktas liksom FÖP-beslut. Och FÖP-beslutet är ju inte alls gammalt, även om det inte är juridiskt bindande som en detaljplan och så måste man väga in sånt där. Så jag delar bolagets
uppfattning och beslut och vägval. 2. Varför kan ett kommunalt bolag på egen hand välja att i görligaste mån följa dessa miljömål? Och min uppfattning, och det tror jag alla styrelseledamöter har, det är att alla bolag ska följa fullmäktiges beslut. Och i bolagets uppförandekod så är det så att man att om man bara rycker ut ordet görligaste mån så blir det inte riktigt schysst mot bolaget. För i den här uppförandekoden så står det först att boka berätta sig efter de lagar och regler som gäller beroende på typ av frågeställning. Så där böjer man ju ner huvudet och inte känner sig så där fri som det kan framgå av interpellationen. I görligaste mån är dock efter dialog med bolaget om den här frågeställningen inte ett bra ordval. Utan det kommer bolaget att diskutera hur de ska ändra och förtydliga den delen. Men alla bolag ska följa alla lagar och alla regler. Generellt kan man ju säga att fullmäktige har ju flera mål. Att man ska öka förtroendet hos medborgarna. Och det vägde man väl in här. Man ska jobba med klimatet och hållbarheten. Och man ska försöka nå ett av Sveriges lägsta arbetslöshetsmål. Och ibland så krockar ju de här med att ordna lokaler till företagen som vill växa och anställa fler. Kontra de här gröna lungorna som människorna rör sig i stadsnära eller verksamhetsnära områden. Och då måste man göra en avvägning, men man ska alltid följa så att säga alla lagar och alla regler. Och lite grann fanns det ju lite olika vägval för bolaget. Men jag tycker de gjorde rätt i detta och jag är tillfreds med vad de kom fram till. Fråga 3. Bokab hävdar att de ska rättas efter lagar och regler beroende på typ av frågeställning. Vilka frågeställningar anser kommunstyrelsens ordförande att Bokab inte behöver rätta sig efter lagar och regler? Återigen, bolaget ska följa alla lagar och regler. Och det är också mitt och övriga ledamöters ansvar att tillse att alla bolag gör det. Därför har jag också den 13 september klockan 10.05 gett ett uppdrag till kommundirektören att med anledning av ärendet situationstecken utreda hur frågan hanterats så långt samt belysa de juridiska gränssnitten mellan gällande detaljplan, vägreservat respektive FÖP, grönområde och skogsavverkning. Slut, situationstecken. Den rapporten kommer att komma till kommunstyrelsen och det arbetet vill jag inte förekomma. Så det ingår i vår naturliga uppsiktsplikt. Det mesta går alltid bra, ibland så får man ta ett omtag och det har man gjort här. Tack. Tack för det. Vill du trycka in dig, Lottie? Då går ordet till Lottie Lård, Miljöpartiet. Ordförande, fullmäktige och Miguel. Det är jättebra att de stoppade fortsatt. Om det nu bara var under vegetation eller om det var träd. Det lät ju som om det var skog när man läste om det. Och det är också väldigt, väldigt bra om de formulerar om sig med det här att det görligaste mån. För att det låter ju verkligen som att jag kan bilda ett bolag och sen kan jag gå ut och göra vad jag vill för att jag kunde inte göra något annat än röja skogen utanför mig själv. Fastän lagen sa något annat. Det låter ju så för en vanlig människa. Ursäkta. Och även den här tredje punkten då. Bokab hävdar att de ska rätta sig efter lagar och regler beroende på typ av frågeställning. Det är också ett konstigt sätt att uttrycka sig. Återigen, om jag går till mig själv, jag kan inte säga att om jag tycker att frågeställningen är på ett annat sätt så kan jag frångå lagar och regler. Det kan jag ju inte. Och det kan ju inte de heller. Men i texten låter det så. Och det skulle ju vara bra om man kunde ändra även på det. För att vi som läser detta, vi kan ju inte uppfatta det som något annat än att de tar lagen i egna händer. Om man följer texten. Ja, men som sagt, vi är jätteglada att de inte hugger ner skogen. Och vi är jätteglada för att ni ska fundera på, eller de ska fundera på ändring av
sitt sätt att uttrycka sig. Tack. Tack för det. Då har jag inga fler talare på. Miguel Odner. Tack ordförande, ledamöter och Lottie då. Nej, jag kan väl säga att man har en diskussion om de formuleringarna, men man ska inte heller glömma att det står att man rättar sig efter de lagar och regler som gäller beroende på typ av frågeställning, och man kan läsa det lite olika naturligtvis. Jag har fullt förtroende för deras arbete i detta. Har de gjort fel i någon del så kommer det att visa sig sen. Men jag har också varit ute i området och tittat på undervegetationen, och det är ju träd som inte är högre än salen här. Jo, några var högre. Men det är alla stora träd står kvar. Och det är liksom våran gröna logga där med vandrings så Ytterby och sådär och så. Och de ska dit och röja bort det, och barnen ska säkert plantera någonting. Så jag tror det blir bra. Så får vi diskutera hur det blir ännu bättre framöver. Så att vi har ledamöter från Bokab här. Jag vet att ordförande följer debatten också, så att... Det kan bara bli ännu bättre. Tack. Tack för det, Miguel Odner. Då har vi inga fler talare på listan. Så då vill jag fråga fullmäktige om vi anser interpellationen besvarad. Ja. Och då har vi nästa ärende som är ytterligare en interpellation till Miguel Odner. Och det är gratis parkeringsplatser för de som studerar på Mimeshus gymnasium. Nu är det så här att han som har ställt interpellationen är inte här idag, men det räcker för honom att Miguel svarar på interpellationen. Så då trycker du in det. Tack. Varsågod, Miguel Odner. Tack så mycket, ordförande, åhörare, ledamöter. Jag vet att Anders Holmenskjöld en gång som kommunstyrelsens ordförande fick svara på 5 interpellationer. Det här är bara 3 ikväll, så det är lugnt. Den här interpellationen då från Nils Karlsson genom CSU genom Nils Karlsson här då menar att det finns 1600 elever som studerar på Mimers. Många av dem behöver ta sig till och från skolan. Många har såna här mopedbilar och A-traktorer och studiemedel och annat. Liksom, det räcker inte liksom till parkeringskostnaderna, och många får böter. Det har jag hört också att de får. Det var någon ledamots son här som hade fått 800 spänn i böter. Så det kan vara lite tufft för dem när de inte då alltid har heller rätt till sånt här skolkort då. 6 kilometer, det blir 12 kilometer att cykla fram och tillbaka. Och så en del har ju då fordon, och då tycker SSU att det är faktiskt en ekonomisk fråga och att alla borde ha en slags rättvisa i de här frågorna. Därför vill man att det ska finnas gratis parkeringsplatser för de som studerar på Mimers och fråga vad kommunen tänker göra åt det här problemet genom Nils Karlsson. Och då svarar jag tack för interpellationen. Och ska det införas fria parkeringar för studerande på Mimers hus, så är det en fråga som i så fall behöver utredas. Någon sån utredning har vi inte i kommunen och inte heller beställts i kommunen. Däremot så kan jag förstå frågan. Det är inte bara SSU som har lyft detta, utan det har andra studenter på Mimers hus gjort vid ett par olika tillfällen, och har också fått e-post i frågan. Och alla vet ju att i Kungälv så finns det många mopeder och många sådana här mopedbilar och A-traktorer. Jag tror det finns 420 stycken, och 40 av dem har man särskilt koll på, så några som har koll på och sånt där. Så det är ordning och reda, så de inte spelar för högt på fredag. Det är ett kärt och omdiskuterat ämne hos medborgarna, kan man säga. Och jag tycker det är kul att ungdomarna har intressen och så. Och att vi håller efter dem när det ballar ut ibland. Men också stöttar dem när det behövs. Så jag kan förstå att det finns en ekonomisk dimension för ungdomarna att kunna parkera när de åker till skolan, utifrån att de har det här intresset eller bor de här 6 kilometerna inom. Så på det sättet förstår jag att SSU här ställer den här frågan. Och att det kan finnas en upplevd orättvisa också bland ungdomarna på det här sättet. Och sånt tycker jag naturligtvis också alltid ska bekämpas. Så därmed kan jag förstå att man vill ha några fria parkeringsplatser för de som studerar på Mimers. Idag finns några fria parkeringar för de som studerar på Mimers fast har sin verksamhet i Rålsbo. Det kan ju komma att förändras i framtiden beroende på hur vi bygger Råseberget och det här idrottscentret och så. Det finns fortfarande kvar några platser på skolans framsida, men de behövs framförallt för att serva elever med särskilda behov.
SSU skriver att en parkering kostar 50 kronor om dagen eller kanske upp till 1000 kronor per månad. Och då kan jag i det här läget rekommendera att en studerande, om man har råd, köper ett månadskort av 400 kronor. För i stort sett samtliga parkeringar runt Mimers är möjliga att använda månadsbiljett. Och samtliga de gäller för A-traktorer och de här mopedbilarna. Och det är Tre Kungar, Triogatan vid skolan, Mimershallen, Folkets park och så vidare. Att införa fria parkeringar eller elevparkeringar för mopedpilar eller EPA är som sagt en fråga som i så fall behöver utredas för att ge ett korrekt svar på vad man ska göra för att lösa ungdomarnas problem här. Jag har inget sådant uppdrag. Däremot så har vi i dagsläget många uppdrag och många utredningar som är beslutade. Och jag kan inte på grundval av en interpellation i dagsläget ta upp någon utredning. Och speciellt inte när vi är i slutveckorna av budgetarbetet för budget 2022. Och det inte finns en politisk beställning. En kommunal utredning skulle se på skillnaden på kvartersmark, allmän platsmark, trafikförordningen och vilka undantag det finns för vissa trafikgrupper som rörelsehindrade och boende. Normalt gör man inte undantag för personal och elever. Juridiskt måste man titta på parkeringsplatser som är på allmän plats, för där kan man inte heller avvika för andra. Och man måste titta på ekonomiska konsekvenser och likabehandlingsprincip. Ett sätt är naturligtvis att eleverna på Mimers uppvaktar rektorn och tar en dialog den vägen och ser vad man kan komma vidare i de samtalen på det sättet. Ett annat alternativ, det är privat mark naturligtvis. Om det finns privata eller om det finns annan kommunal yta som man inte använder. Så jag har inget annat att säga än att jag uppskattar att SSU driver på för ungas rätt i samhället. Fortsätt med det. De brukar få rätt i längden. Tack. Tack för det. Då har jag inga fler talare på listan. Så då vill jag fråga fullmäktige om vi anser att interpellationen är besvarad. Ja. Ärende 10. Upphörande av uppdrag som ledamot i kommunfullmäktige med anledning av valbarhetshinder. Assar Wikse, Socialdemokraterna. Inga talare på listan. Kan vi gå till beslut? Förslag till beslut lyder. Med anledning av Assar Wikses uppdrag som ledamot i kommunfullmäktige upphör, begär kommunfullmäktige ny röstsammanräkning hos Länsstyrelsen för att utse en ny ledamot i kommunfullmäktige. Kan vi besluta enligt förslaget? Ja. Ärende 11. Beslut om efterträdarval. Inga talare på listan. Kan vi gå till beslut? Ja. Jaha, det var anteckningsärende. Har du texterna? Länsstyrelsen utser Anders Persson KD till ny ersättare för ledamot i kommunfullmäktige från och med den 2 september 2021 till och med den 14 oktober 2022. Och då ber jag om ursäkt för det var en anteckning. Så. Och då är vi på det sista ärendet som är nummer 12. Avsägelse av uppdrag i kommunfullmäktige samt demokratiberedningen, Pernilla Wiklund, Utvecklingspartiet. Inga talare på listan. Jo, nu kommer den. Utvecklingspartiet föreslår Martin Högstedt i demokratiberedningen. Ja, det... Ja. Så, då har vi inga fler talare på listan. Kan vi gå till beslut? 1. Pernilla Wiklund, Utvecklingspartiet. Avsägelse från uppdrag som ersätter i kommunfullmäktige beviljas. 2. Beslutet översänd till Länsstyrelsen med begäran om röstsammanräkning för att utse en ny ersättare i kommunfullmäktige. 3. Martin Högstedt, Utvecklingspartiet utsätts till ny ledamot i demokratiberedningen. Kan vi besluta enligt förslaget? Ja. Så, tack för idag allihopa. Och gruppledarna samlas här borta.